Ni är hjärtligt välkomna till Svenska Läkaresällskapets återkommande inspirationsdag och hearing om e-hälsa och e-läkekonst. Ämnet är ju högaktuellt dessa dagar. En del kanske var uppe och såg Aktuellt igår kväll. Och det har figurerat många inlägg i olika medier på sistone. Både Läkartidningen och Dagens Medicin. Det är alltså ett hett ämne där vi hoppas mycket på framtiden. Svenska Läkaresällskapet gör det här för att vi vill bidra till en sund användning och ett ordnat införande av digital teknik för hälsa och vård. Men också för att visa professionens medverkan är fundamental för en framgångsrik och ändamålsenlig användning. Ni vet att idag förekommer det två andra sådana här e-hälsodagar, en som Dagens Medicin anordnar och en som Sigma anordnar. Så det är ett kärt ämne och det lär säkert återkomma med krockar, vilket Dagens Medicin beklagade. Men det är väl mest politiker där och beslutsfattare. Men det är ju ni som ska göra jobbet, ni som sitter här idag. Så jag hoppas att vi ska kunna hitta vägar att komma överens. Och det är ju så att det har varit många visioner om det digitala, framförallt från politikerna. Och många utredningar, och vi kommer höra en del av det nu på förmiddagen. Men och då är frågan hur offentlig vård ska balanseras mot den ofta snabbare privata marknaden. Det är en fråga. Vid den nationella e-hälsodagen i februari, som en del av er kanske var med på, så framförde i stort sett enhälligt vårdmyndigheternas GDs, generaldirektörerna, att det krävs nu verkstad. Och det lät ju mycket lovande, tycker jag. Så att från politiker till GDs, och idag sitter ju många av GDs ordningsmän här, de som ska göra jobbet. Och vi får se hur långt det har kommit då. Ni har sett en av skyltarna här visar ju olika definitioner på digital. Det är ju så att slår man upp här på Merriam-Webster så står ju inte elektroniskt för en punkt 7, och så står det en liten disclaimer längst ner. Men det här som jag håller på med som gammal öron-näsa-halsläkare, tvåan då, att ha digital palpation i munnen. Det är ett annat sätt att se på det. Så kanske vi får en återgång till det kliniska, till bedside. Det kanske det digitala betyder. Vi får se. Vi kommer i eftermiddag höra en hel del om professionsstyrd dokumentation, som är väl så viktig att vi har en gemensam informationsstruktur, och vad professionen behöver kunna för att hantera och införa digitalt stöd. Jag som pratar nu är då Göran Petersson. Jag är ordförande i sällskapets kommitté för e-hälsa, och det är vi som tillsammans med övriga sektioner anordnat det här, och flera av oss är moderatorer idag. Vi har tyvärr haft lite manfall på grund av sjukdom, som ni har märkt att vi har fått justera i programmet, men vi ska nog klara oss i alla fall. Därmed förklarar jag mötet öppnat, och jag lämnar nu ordet till vår första moderator Mikael Hoffman. Välkomna! Tack så mycket, Göran. Vi har en timme på oss ungefär för att diskutera den här rubriken. Och jag tänkte dela med er de tankar som jag har bollat mot Anna, Lovisa, Tobias och Ulf kring vad det här timmen egentligen kan och bör handla om. Så att vi är ense om att vi tar fram någonting som kan vara väsentligt och viktigt att föra ut till läkarkåren kring det här, för att förstå vad som är centralt i det som kommer. Och När jag ska inte riktigt vet hur jag ska börja, så tar jag alltid en bild antingen från Falstaff Fakirs vittelek eller från Pyttans AB och CD-lära. Den här senare är lite svår, för den är nästan en rasistisk nidbild i vissa avseenden, men det finns en del guldkorn här ändå. Och det är det här med bright shining objects, och kroppen är den stora delen med ett litet hål för själen. Det här är ju ett sätt att tala om att vi ser inte allt det som är viktigast, det är inte alltid det vi först ser eller tänker på. Och det har varit lite ledmotiv i den här diskussionen, för att
Det här ansluter till en debattartikel som jag, Håkan Norden som sitter där bak i publiken, och Rickard Löfström skrev för 3 veckor sedan i Läkartidningen, och som egentligen gick ut på att det handlar inte så hemskt mycket om hur stor del av de fysiska vårdmötena som kan ersättas med hjälp av teknik eller telemedicin eller e-hälsa eller digitala möten eller vad vi vill kalla det. Utan det handlar faktiskt om hur vi, vad vi än är, kommer att använda en ny teknik bredvid andra sätt att bedöma patienten. Och vi på, för olika patienter kommer att ha olika mix av det här för att det ska bli så bra som möjligt för patienten och närstående. Vi pratar väldigt mycket om vårdmötena som en konstant och alternativt sätt att möta patienten. Men det här med ett är alternativet, men handlar ju snarare om hur vi arbetar med många olika verktyg, använder hela verktygslådan. Och då har jag tagit ut 4 termer här. Teknik är det vi ser och vi diskuterar väldigt mycket. Det var också fokus väldigt mycket igår på Aktuellt, de som såg det. Vi har en tekniska förutsättning att jobba på ett annat sätt. Vad innebär det? Nära kopplat till det där är ju ledning, styrning, incitament. Och vi kan ju konstatera att om vi tar situationen idag, så mycket av animositeten som finns beror ju på det här att om man är i offentlig vård så ser man att i ordinarie primär och privatvård för den delen. Jag var med och startade på, var delägare i Uppsala hemläkarsjour en gång i tiden. Det var precis samma dialog på slutet av 80-talet, början av 90-talet som vi ser kring nätläkare nu. Kring att läkare åker hem och undersöker patienter och ökar tillgänglighet. Och gör det privat och sen i landstingets regi. Men det handlar om det här att ordinarie vård upplever volymbegränsningar men huvudprincip fast ersättningar. Det är så man styrs som politiker. Man har lokala kvalitetsuppföljning inom avtal och man ska arbeta efter, med prioritering efter behov som huvudprincip. Och så ser man det här då, att det kommer in privatvård via ny teknik, alltså en viss typ av privatvård som bygger på ny teknik. Som ersättning per vårdkontakt, ingen volymbegränsning och prioriteringen man prioriterar uppenbart tillgänglighet. Inget av det här är ju fel, det är bara det att det blir lite lätt en laddning mellan olika personer på olika ställen i systemet, och då kan det bli en konflikt som gör att man diskuterar fel saker. Man diskuterar teknik och man diskuterar kanske ledning när man egentligen borde diskutera det här. Och det är det som Läkarsällskapet har som patos. Alltså just hur för vi en dialog kring nya möjliga arbetssätt som vi får oavsett var vi befinner oss. När vi kan inkorporera en ny teknik med andra sätt att möta patienten. Och allra viktigast, vad innebär det för patientmedverkan? Inte bara för patienten utan patientens roll i det här mötet. Och ett mål med den här diskussionen och det här mötet var just att glida från teknik och ledning till att ta de här viktiga diskussionerna. Åtminstone ge en utgångspunkt för att diskutera hur förändrar vi arbetssätt, hur arbetar vi kring det. Och vad innebär det för oss, för vår roll som vårdpersonal när vi möter patienten. Hur kan vi förbättra patientens möjlighet att vara delaktig i vården. Och det är därför vi har den här sammansättning med först Anna som ska prata om utredning om nära vård. Och sen har vi 2 exempel. Man har kunnat ta väldigt många olika exempel. Det händer väldigt mycket nu. Men vi valde ut Bra liv från Jönköping för att de har varit igång länge. Och det är ett nära samarbete med landstinget i Jönköping. Och vi har tagit 1000 för att de är uppstart och har en nära samverkan med SLL kring det här. Och det är olika plattformar alltihopa, men för att se hur ser de på den här situationen och det här som kommer att hända. Och med det lämnar jag över till regeringens särskilda utredare Anna Nergård. Välkommen fram. Ja, tack så mycket och tack för inbjudan att komma hit till det här förstås jätteviktiga tillfället. Och jag vet ju att en hel del av er som sitter här har hört om utredningen i andra sammanhang. Men det blir ungefär de vanliga bilderna, för det är ju precis en poäng att få en samsyn i vad vi håller på med. Men just då med en extra digital twist får man säga. Det var väldigt roligt. Jag var i ett sammanhang igår och pratade. Då var det någon som pratade om digitalisering. Och hjärtläkare som jag är, så hade jag glömt bort att digitalisering kunde handla om någonting annat än e-hälsa. Kommer ni ihåg när det var digitalis? Ja, ni förstår. Så var det någon som pratade om digitalisering i förhållande till hjärtsvikt. Och alla blev som frågetecken tills vi kom ihåg att det är inte så länge sedan digitalisering betydde något helt annat än det betyder just nu. Visst är det? Det är lite intressant att tänka att den förflyttningen har gått så fort.
Som ni förstod då, så brukar jag inleda med att säga att jag var hjärtläkare en gång i tiden, specialist i kardiologi och internmedicin, har ju en bakgrund på Södersjukhuset här i Stockholm där jag jobbar i 20 år. Gjorde min SD, disputerade på just förmaksflimmer, digitalisering. Och sen fick jag förmånen att de senaste 10 åren ungefär arbeta i olika delar av hälso- och sjukvårdssystemet med just styrning och organisation av hälso- och sjukvård. Först som verksamhetschef och så i sjukhusledning och de senaste åren i ledningen för Stockholms läns landsting som chefläkare och också ett par år som biträdande landstingsdirektör. De åren på slutet där gav ju mig en möjlighet att delta i alla möjliga, ett stort antal, ibland säger jag otal olika utredningar, projekt och styrgrupper. Bland annat Måns Roséns utredning om högspesvården, hälso- och sjukvårdsdirektörernas nätverk på SKL, tjänstemannagruppen för rikssjukvård, styrgruppen för ordnat införande av läkemedel. Jag sitter i Socialstyrelsens styrelse sen det blev en styrelseledd myndighet här om året. Och då såg jag att det var stora förändringar på gång i svensk hälso- och sjukvård. Och det togs ganska många initiativ, utredningar, arbeten som faktiskt syftade till att förändra hälso- och sjukvårdssystemet i grunden. Däremot så tyckte inte jag att jag riktigt såg den här sammanhållna beskrivningen som blir så viktig för att förklara både för invånarna och inte minst vårdens medarbetare. Vad är det egentligen för omställning vi står inför? Jag började diskutera det här med ett antal personer och det hela utmynnade i att i mars förra året så blev jag utsedd av regeringen till särskild utredare för den utredning som har det långa direktivnamnet Samordnad utveckling för en modern, jämlik, tillgänglig och effektiv vård med fokus på primärvården. Som utredare enligt svensk kommittéförordning får man själv välja namn på sin utredning, så det gjorde jag och valde Samordnad utveckling för god och nära vård. Och det gjorde jag därför att god vårdbegreppet är ju väldigt väl förankrat i svensk hälso- och sjukvård allt sedan mitten av 90-talet och de första författningarna kring kvalitet och sen också patientsäkerhet. Och god vård är ju också definierat i hälso- och sjukvårdslagen och täcker ju precis in begreppen jämlik, tillgänglig och effektiv vård. Modern hälso- och sjukvård, vad är det? Jag brukar säga 2 saker om det. Man ska ha klart för sig att det svenska hälso- och sjukvårdssystemet liksom många andra hälso- och sjukvårdssystem börjar få några år på nacken. Och kom till i en tid när utmaningarna i befolkningen såg helt annorlunda ut än idag. Utmaningarna var framförallt av akut karaktär, infektioner, olycksfall. Det vi har att hantera idag är framförallt kronisk sjukdom och långvariga tillstånd. Det är också så att det finns hela diagnosgrupper, patientgrupper som inte var de stora grupperna när de här sjukvårdssystemen kom till. Som idag har seglat upp både i Sverige och resten av världen och på WHO:s 10-topplista över vad är det som är de stora utmaningarna i befolkningen idag. Kanske det bästa exemplet psykisk ohälsa. De patienterna finns idag i alla delar av systemet, men vi har inte ett strukturerat omhändertagande som är uppbyggt i sjukvårdssystemet, trots att det faktiskt hamnar på alla 10 topplistor idag över vad vi måste klara att ta hand om. Ett annat bra exempel är cancersjukdom. När de här sjukvårdssystemen konstruerades så var cancer lite av 1-0. Man fick cancer, det gick bra eller så gjorde det inte det. Idag lever många människor med cancer som en kronisk sjukdom eller med följdtillstånd efter behandlingar eller psykosociala pålagringar. Och allt det här gör att dagens hälso- och sjukvårdssystem kan inte fokusera på akuta insatser i en akutsjukhusstruktur. Utan det som är utmaningarna måste vi kunna möta under lång tid och nära människor. Det andra som jag brukar säga, det är en modern hälso- och sjukvård för mig. En hälso- och sjukvård som tar höjd för befolkningens behov idag, men också befolkningens förväntningar. Utifrån just det här att man lever länge med sina tillstånd så förväntar man sig en hälso- och sjukvård där någon har det koordinerande, sammanhållande uppdraget. Och där man faktiskt kan ha en relation som varar över tid. Det står i direktiven att vi ska ha fokus på primärvården. Och det har vi, men självklart utifrån det jag just sa, ska vi skapa en sammanhängande hälso- och sjukvård och omsorg som utgår från individens behov, då kan vi förstås inte bara titta på en ruta i dagens system, då måste vi titta på helheten.
Det uttrycks också i direktiven som så att vi ska titta på omfördelning av resurser i systemet. Så därmed så har vi uppdraget att titta på hela strukturen för hälso- och sjukvården. Som ni vet så utgår uppdraget från Göran Stiernstedts arbete Effektiv vård. Göran är den första att hålla med mig om, vi känner varandra sedan länge. Jobbar ju mycket ihop nu igen i hans nya uppdrag förstås som ansluter till vårat. Han är den första att hålla med mig om att Effektiv vård var ju som ett fantastiskt smörgåsbord. 800 sidor förslag och idéer. Den utredningen hade ingen möjlighet att ta det vidare med de analyser och konsekvensanalyser som behövs för lag- och förordningsförändringar, utan det är vårat uppdrag. Det är också så att det tydligt står i direktiven, vilket jag är väldigt glad för jag tror på den arbetsformen, att vi ska göra den här strukturförändringen och ta fram våra förslag i dialog med samtliga landsting, myndigheter och andra berörda aktörer. Det vill säga allt som lever och rör sig i svensk hälso- och sjukvård och omsorg. Jag tror det är helt rätt, för en så här stor strukturförändring är inget man bestämmer fram från statlig nivå. Ska vi klara att göra det här så måste vi ha alla aktörer i systemet med oss. Och det har gjort att vi sedan vi startade utredningen för ganska exakt ett år sedan, jag tror vi är uppe i drygt 220 diarieförda dialoger över hela landet. Vi träffar landstingsregioner, kommuner. Vi säger alltid att vi vill träffa politisk ledning, tjänstemannaledning, vi vill träffa medarbetare, vi vill träffa patienter, brukare. Vi har varit ute i många verksamheter för vi vill faktiskt höra berättelsen från de platser där det verkligen händer. Vi fick tilläggsdirektiv efter några månader, det var jag glad för. Det ena handlar om att titta på ändamålsenligheten med definitionerna öppenvård och slutenvård. Det är ett typiskt exempel på att ska man åstadkomma en strukturförändring på riktigt, då behöver man förstås förändra de regelverk som till exempel gör att idag bedrivs dygnet runt vård på många olika platser. På hälsocentraler, i hemmet, som avancerad hemsjukvård, inom barnsjukvården. I lagstiftningen står det att huvudmännen ska tillhandahålla sluten vård och det ska göras på sjukhus. Vi talar om i lagstiftning vad huset ska heta. Det tror inte jag är modern hälso- och sjukvård. Jag tror, och det hänger ihop med dagens tema, att modern hälso- och sjukvård kommer mycket mer att handla om vilka kompetenser vi erbjuder och hur vi kan erbjuda dem. Hur vi kan tillgängliggöra kompetenser på nya sätt. Och det här gör att generellt när det gäller de förslag vi lägger i utredningen så kommer vi förstås att sträva efter att de ska vara neutrala från hus eller organisation eller teknik. Därför att det är inte det som kommer att vara det viktiga i framtiden. Det hänger också ihop med en vård och omsorg som utgår från individen. Inte hur hälso- och sjukvården finner det lämpligast att organisera sig. Vi har ju väldigt lätt att tänka att vi tar fram program eller arbetssätt för alla hypertoniker eller för alla hjärtsviktspatienter. Vi grupperar patienter på det sättet. Det moderna sättet att tänka är ju förstås att i alla de här diagnosgrupperna så finns det de som alltid kommer att vilja ha sina besök fysiskt. Och det kommer att finnas de som har mer eller mindre lätt att ta till sig nya typer av tekniska lösningar. Vilka lösningar det än är. Så därför tror jag det blir så viktigt när vi bygger framtidens hälso- och sjukvård att det ska vara neutralt från byggnader, tekniker och organisationer. Utredningens arbete startade i mars förra året. Vi lämnar vårt första delbetänkande i juni, lämnar nästa delbetänkande i juni i år och slutbetänkande mars 2019. Där har jag redan varit inne på de demografiska förändringarna, de goda resultaten gällande medicinsk kvalitet. Det var ju precis det här som låg till grund även för uppdragen i effektiv vård. Men att svensk hälso- och sjukvård faller sämre ut när det gäller parametrar som kontinuitet, tillgänglighet och delaktighet. Och där brukar jag alltid säga att vi skulle kunna prata minst en hel dag om vart och ett av de begreppen. Och inte minst de internationella jämförelserna. För hälso- och sjukvård är kontextberoende. Och det beror på förväntningarna hos befolkningen. Det beror på vilken historia man kommer ifrån. Men om man tar ett begrepp som delaktighet så är det alldeles tydligt att våra förhållandevis väl pålästa, väl utbildade invånare är inte så delaktiga i sin hälso- och sjukvård som man skulle vilja vara. Och det finns flera problem med det. Det ena är, självklart, det behöver jag inte ens säga längre, att det här med hög patientdelaktighet är ju inte bara en service- och trivselfaktor. Utan det påverkar direkt de medicinska resultaten.
Om man inte är införstådd med vad som ska göras, om vården faktiskt inte har frågat vad är viktigt för dig i det som ska hända, så är man inte motiverad att delta med det man behöver delta med för att uppnå bästa möjliga resultat. Så delaktighet är en sån faktor som vi hela tiden särskilt tittar på. Jag tänker de sista två punkterna måste jag även i det här sammanhanget lyfta, för de är så viktiga. Grunden till hela det här och det som är en av huvudslutsatserna i effektiv vård, det var ju svensk hälso- och sjukvårds historiska fokusering på det akuta omhändertagandet och den förflyttning vi behöver göra mot en stark första linjens sjukvård. Det är viktigt att komma ihåg att det finns liksom inget egenvärde i att flytta ut vård från sjukhus. Det är inte för att man tycker illa om sjukhus i största allmänhet. Ibland glömmer man liksom det här. Och vad är skälet till att vi ska arbeta på det här sättet närmare invånarna? Utan hela den här förflyttningen som vi gör i Sverige och som vi har mycket samverkan i utredningen både med OECD och WHO, därför att det är så många sjukvårdssystem som faktiskt på olika sätt befinner sig i den här förflyttningen. Och hela förflyttningen har sin grund i den kunskap och den evidens som finns kring att bästa sättet att åstadkomma en jämlik hälsa i befolkningen är en stark första linjens sjukvård. Varför är det så? Ja, två saker brukar lyftas fram. Det ena är att ska vi klara framtidens hälso- och sjukvård där vi vill göra så mycket, kan göra så mycket men har en begränsad resurs både vad gäller ekonomi och kompetensförsörjning, så måste vi bli mycket bättre på förebyggande arbete. Och förebyggande arbete gör man inte under 1, 2, 3 dagar långt ifrån människor på ett akutsjukhus. Det gör man i närmiljön under lång tid, under väl uppbyggda relationer. Det andra är att man ska ha klart för sig att WHO brukar uttrycka det som att framtidens utmaningar inom hälso- och sjukvården kan inte lösas av hälso- och sjukvårdssektorn ensamt. Ett bra exempel på det är att ni vet att en av de starkaste determinanterna för framtida hälsa är genomgången grundskola med godkänt resultat. Det är ingenting man bestämmer fram på vårdcentralen eller akutsjukhuset. Det är någonting som måste ske i samverkan hela civilsamhället, där hälso- och sjukvården har en roll att spela och en del i det stödjande arbetet. Men återigen, det är en typ av förebyggande arbete som inte görs med punktinsatser inom akutsjukvården, utan som görs i en stark första linjens sjukvård. Den här skärmen lyser inte längre, men det funkar ändå. Förutom då, som jag sa, att vi reser en hel del i landet och har den här dialogen, så har vi också ett antal referensgrupper i utredningen. Vi har en politisk referensgrupp, parlamentariskt sammansatt, representation från samtliga riksdagspartier. Den är jätteviktig för oss. Ska vi klara att göra en sån här omstrukturering så kommer det krävas uthållighet och det kommer att krävas politisk uthållighet. Det pratar vi mycket om i den här referensgruppen. Och jag är väldigt glad att ni ser nu att inför valet så har egentligen samtliga partier i sina partipolitiska valprogram vad gäller sjukvården just satsningar på den nära vården, första linjens sjukvård med. Vi har en professionsgrupp. Där har vi i dagsläget 10 fackliga organisationer plus Läkarsällskapet och Svensk sjuksköterskeförening. En bred blandning av olika kompetenser i den gruppen, eftersom det är också en av nycklarna till framtidens hälso- och sjukvård och de utmaningar vi står inför. Vi måste bli mycket bättre på att använda alla kompetenser på ett klokt sätt. Vi har patientbrukare med oss. Där har vi fått förmånen att använda oss av patientbrukarrådet på Myndigheten för vård- och omsorgsanalys. Så vi har stående punkt på deras möten, träffar dem. Vi har huvudmännen i form av landets hälso- och sjukvårdsdirektörer som vi också har stående punkt på deras möten en gång i månaden. Vi har en expertgrupp med deltagande från andra departement än Socialdepartementet som är vår uppdragsgivare. Vi har också Utbildningsdepartementet, Finansen förstås och ett antal statliga myndigheter såsom E-hälsomyndigheten och Socialstyrelsen. När det gäller hur vi hanterar digitaliseringsfrågor i utredningen så är det såklart jätteviktigt att vi inte hittar på några egna lösningar eller egna spår. Utan som så mycket annat som jag inledde med att säga, att det är så mycket arbete på gång. Men det måste samlas ihop och det måste tydliggöras hur de här olika delarna hänger ihop. Det är vårt uppdrag. Och det gör att vi kommer att lyfta fram det arbete som görs på E-hälsomyndigheten, det arbete som görs av Inera.
Men också ibland problematisera när vi kan se att saker och ting som faktiskt är tänkta att samverka åt samma håll inte gör det. Det är lite för vanligt att det blir så. Vi kan titta på alla förslag i effektiv vård. Några förslag ska vi gå vidare med. Det som handlade om styrande principer för vårdens organisering hade vi med i första delbetänkandet. Det delbetänkandet ligger ju nu som en proposition till riksdagen och vi hoppas och räknar med att det ska tas beslut under våren. Det vi har med oss, som jag sa, är det här med uppdelningen i slutenvård och öppenvård kommer vi hantera i slutbetänkandet. Det vi arbetar aktivt med just nu är ett nationellt utformat uppdrag för primärvården. Där ska också ingå det som är tillgängligheten utanför, så att säga, kontorstid till primärvården. Vi tittade i första delbetänkandet på den behovsstyrda vårdgarantin och hela tiden så har vi utifrån de förslag vi lägger också att titta förstås på ekonomiska överföringar. Det är ju det som enligt kommittéförordningen varje utredning måste göra när man gör en ekonomisk konsekvensanalys. Det här är ju den färdplan och målbild vi tog fram i första delbetänkandet. En hälso- och sjukvård med primärvården som bas i samspel med sjukhus och kommunala insatser och tydligt utgående från patientens behov. En målbild baserad på god och nära vård. Viktigt för oss att beskriva, som jag har sagt, det är inte en förändring som man bestämmer fram från statlig nivå. Här måste alla aktörer vara med och göra sin del. Och jag återkommer alltid till att hälso- och sjukvård skapas i mötet mellan patienten och vårdens medarbetare. Om vi inte lyckas förklara i och för sig för invånarna, men också för vårdens medarbetare, varför vi gör den här förändringen och vad det är förändring vi vill uppnå, kommer det aldrig att hända på riktigt. Och där får man väl ändå säga att det här med hälsa och digitalisering är ett alldeles lysande exempel på hur viktigt det är att involvera medarbetarna i vården. Olyckligt nog så har vi ju nästan fått någon slags polemik mellan de som driver digitalisering och e-hälsofrågor och i vissa fall vårdens medarbetare, som det låter. Och det är ju såklart olyckligt för sakens skull, men det är också egentligen väldigt märkligt, därför att det är lätt att se att man skulle kunna göra förändringar i strukturen som faktiskt också påverkar arbetsmiljön på ett positivt sätt om man använder sig av de här möjligheterna klokt. Men det som måste hända är förstås att det som är digitalisering och e-hälsa måste bli en helt naturlig del av verksamheternas egen verksamhetsutveckling. Så det är faktiskt ett bra exempel på just det här, den enorma vikten av att man gör alla typer av förändringar på ett samordnat sätt och alltid tillsammans med vårdens medarbetare. Som jag sa, det vi tittar på nu framförallt är det här nationellt utformade uppdraget för primärvården. Det handlar mycket om tydligheten i erbjudandet till invånarna. Vad ingår i svensk primärvård? Vad är avgränsningarna? Hur säkerställer vi det förebyggande arbetet som är det första som prioriteras bort när man har mycket att göra? Som inte uttrycks särskilt tydligt i landstingens förfrågningsunderlag. Då är det typiskt en sån sak som faktiskt måste synas och tydliggöras i ett nationellt uppdrag. Även då sådana saker som hur man tillhandahåller tjänster. Att man faktiskt måste se till att möta invånare, patienter på olika sätt utifrån varje individs behov. Samtidigt så vet jag, alltså jag har stått framför såväl landstingsdirektörer som hälso- och sjukvårdsdelegationen och pratat om det här. Det här är ju något man har försökt göra tidigare i svensk hälso- och sjukvård. Då fanns inte viljan utifrån det kommunala självstyret. Men det här handlar inte om att detaljreglera. Därför att det är så, om man inte visste det innan, kan jag säga att de här resorna har lärt mig att geografiskt nära är väldigt olika saker i Skåne och Norrbotten. Alltså det här landet ser olika ut och självklart finns det poänger med att anpassa vissa saker utifrån regionala förutsättningar och behov. Men det behöver finnas en gemensam tydlighet. Jag tror vi går direkt på den där. Så hur tänker utredningen om digitalisering? Utredaren tänker att digitalisering och e-hälsa är en förutsättning för framtidens hälso- och sjukvård och en modern hälso- och sjukvård. Men det måste göras på ett klokt sätt. Vi kommer att lägga, de förslag vi lägger ska vara neutrala, precis som jag sa, i förhållande till teknik, hus och organisation. Vi kommer på olika sätt att stödja det pågående arbete som finns.
Tjänstedesign är ju faktiskt vad man i många branscher kallar det här som jag sa. Att det är inte så att man har samma behov och tycker exakt lika för att man har en viss diagnos. Utan det här måste skäras på ett annat sätt utifrån individernas behov och förutsättningar. Också viktigt att komma ihåg att en poäng här, vi kommer att prata mycket om prioriteringar i utredningen. Och faktiskt den plattform för prioriteringar som riksdagen har beslutat. Och som i hälso- och sjukvårdslagen uttrycks om att de som har störst behov ska ges företräde till vården. Jag vet ganska många exempel på organisationer och strukturer där man inte riktigt kan se hur det speglas. Och det kommer att vara jätteviktigt för oss. Och det är en fråga som jag hoppas ni kommer in på lite under dagen. Och det handlar förstås om att prioritera den gemensamma resursen rätt. Och så vill jag slå ett slag för att det här med e-hälsa och digitalisering handlar ju inte, ibland så blir det just nu som att vi fokuserar så mycket på det som är mellan vårdens medarbetare och patienten. Ibland till och med bara vissa yrkesgrupper och patienten. Alltså det är ju större än så. Och det jag säger med att tillhandahålla och tillgängliggöra kompetenser och inte stirra sig blind på hus och organisationer, så handlar det ju också om hur olika delar av vården samverkar och de fantastiska möjligheter som finns där och som vi också har sett många exempel på när vi är ute i landet. Vi har ju en hemsida och vi har en mejladress till huvudsekreteraren, och är det så att det är frågor och inspel som vi inte hinns med idag så är vi ju alltid tacksamma att få ta del av det. Vi får väldigt mycket till oss från väldigt många olika både organisationer och personer, är jättetacksamma för det. Tack så mycket. Tack Anna. Vi kommer ha en liten kort frågestund efteråt, men det blir väldigt kort. Men jag har en fråga jag vill skicka till dig i varje fall, eftersom Läkarsällskapet fokuserar på vetenskap och etik. Vi pratar mycket om digitala möten och vi pratar då väldigt mycket utifrån lättare besvär. Hur tror du att man behöver agera för att det här blir ett verktyg som stödjer de svårast sjuka, de kroniskt sjuka och närstående i sluten öppenvård? Som läkare ser att det är ju där vi kan se den omedelbara nyttan med multiprofessionellt angreppssätt att involvera patienten. Men hur kommer vi dit? Ja, det första jag ska säga är att jag tycker det är väldigt bra med de här uppdragen nu som Socialstyrelsen har fått vad gäller vad lämpar sig för den här typen av hantering, och lika Göran Stiernstedts uppdrag. Jag tycker det är bra att de finns. Men jag håller med dig, det är väldigt lätt, apropå att vi är så bra på i vården att veta vad folk behöver. Och ett talande exempel för mig, det var faktiskt på min SLL-tid så träffade jag habiliteringen, barnhabiliteringen. Och där träffade jag närstående framför allt. Och de var så här, det här med alla fantastiska möjligheter nu till e-hälsa och digitalisering, varför får vi aldrig vara piloter där? Och så när man tänker efter så är ju det därför att ur vårdens synpunkt så tänker man att de här människorna har det så jobbigt ändå och de har så fullt upp med sin situation och allt som händer, så att det var inte aktuellt att erbjuda några pilotprojekt där. Då har man liksom glömt, vilket de här närstående påpekade, att den här gruppen, de här barnen och närstående, de har nästan alla sina hjälpmedel idag via teknik och digitaliserade på olika sätt. De har redan paddor och plattor och använder alla möjliga tekniska lösningar. Och för dem att också koppla på det som handlade om kompetenser, och så här, det skulle kännas som en fantastisk idé. De hade också väldigt många olika kontakter i vården där de ju direkt såg att det skulle finnas samordningsvinster med att få pröva den här typen av lösningar. Och det där tycker jag man ser så många exempel på, att det är återigen det liksom att vi tänker utifrån vad vården tror behövs eller hur vi översätter det tidigare analoga till digitala lösningar istället för att faktiskt vara lite mer open-minded, och det är ju det vanliga, ställa frågan faktiskt till patienter, närstående, brukare. Tack så mycket. Ni får möjlighet att ställa frågor till alla tre på slutet, för att jag tror att alla tre kommer vilja svara på varje fråga. Tack så hemskt mycket Anna. Tack. Och då ska vi gå över till 1000s utveckling. Lovisa Gedelund Hagstedt och Tobias Pärdal är här och ska presentera det verktyg, det arbetssätt som introduceras nu på ett spännande sätt. Välkomna. Tack. Ja, hej. Jag heter Lovisa Gedelund Hagstedt och är specialistläkare i allmänmedicin. Jag jobbar dels som distriktsläkare på Norrtälje Södra vårdcentral och dels som biträdande verksamhetschef och medicinskt ledningsansvarig för primärvården i 1000 i Norrtälje.
Jag heter Tobias Pärdahl och är specialistläkare i internmedicin och verksamhetschef på Doktor 24 som jobbar tillsammans med 1000 och är jätteglad att få komma hit och berätta om hur vi arbetar. Ja, och vi ska ju prata lite då om diagnoser och behandling på distans. Där. Jag är ju som sagt specialist i allmänmedicin. Och själva kärnan i allmänmedicinen, det är ju relationen mellan patienten och mig som doktor. Och för att vi ska kunna få den relationen så måste vi ju träffa patienterna. Så patientmötet är ju avgörande. Och det krävs ju en kontinuitet. Det räcker ju inte med att vi träffar patienten en gång, utan vi måste ju träffa patienten flera gånger för att det här ska bli bra. Och jag tror att det är jätteviktigt att man kommer ihåg det här, att man kommer ihåg de här grundstenarna, patienten, patientmötet, relationen och kontinuiteten, så att man inte tappar bort det i digitaliseringsivern. Men hur ska vi då utnyttja e-hälsa på bästa sätt i primärvården? Det finns ju hur stora möjligheter som helst egentligen. Och jag tror att en av de viktigaste sakerna som e-hälsa kan leda till, det var lite det som Anna var inne på. Att vi kan flytta fokuset ganska mycket och göra patienten kan bli så oerhört mycket mer delaktig och ta ett mycket större ansvar för sin egen hälsa och sin egen vård. Framförallt de patienterna som har kroniska sjukdomar. De kommer kunna boka sina tider själva, de kan beställa prover som ska tas. De kan dokumentera i journalen uppgifter som ja, om de, vad de jobbar med, om de är gifta, skilda, hur många barn de har, om hur mycket de röker och dricker och motionerar och vad de äter. Det är ju uppgifter som patienten äger och bör föra in i journalen. Och de kommer ju också kunna lämna annan anamnes. De kommer kunna fylla i skattningsformulär. De kommer kunna monitorera olika sorters data. Parametrar, blodtryck, vikt, längd och massa andra saker som tekniken kommer möjliggöra framöver. Och på det sättet så kommer patienterna kanske inte alltid behöva träffa mig fysiskt. I vissa fall så är det absolut det allra viktigaste, men i andra fall så kommer vissa patienter kunna ta det här ansvaret själva och styra sin egen vård. Och det här kommer ju göra att vi behöver arbeta på annorlunda. Vi kommer ju frigöra tid när man kan triagera digitalt, när man kan patienten lämnar anamnes digitalt. Det gör att dokumentationen kan gå fortare, för att det är redan klart från början. Och vi kommer inte heller alltid som i professionen behöva vara fast på vårdcentralen eller vad man nu jobbar, utan visst arbete kommer kunna bedrivas på annat sätt. Vi kommer kunna jobba hemifrån en viss del av tiden och jobba annorlunda. Och sen så, jag är ju optimist. Så att det här med IT-systemen, jag tror att en vacker dag så kommer vi ha det där IT-systemet som faktiskt underlättar vårt arbete. Som är användarvänligt och användbart och kompatibelt med andra system, så att jag loggar in på ett ställe och sen så kommer alla de här kopplingarna och uthoppen mellan olika system ske utan att jag behöver sitta och bli galen på att det ska ske. Att jag kommer kunna dokumentera på ett ställe en gång och sen så finns dokumentationen överallt där den ska vara. Och att jag ska kunna kommunicera med patienterna direkt via journalsystemet. Att jag ska slippa allt det här dubbelarbetet. Att rapportering till kvalitetsregister sker med automatik. Och att det finns integrerade beslutsstöd som förbättrar patientsäkerheten utan att försvåra mitt arbete. Och
En annan sak som Anna också var inne på, det är det här med individanpassning. Med de här olika möjligheterna som redan idag finns och kommer att finnas i ännu högre grad, så kommer vi kunna skräddarsy vården. För människorna är inte lika och det betyder att alla har inte samma behov. Och vi måste kunna ge vård utefter det som patienten, den enskilda patienten, vill ha och behöver. Men vi är ju inte riktigt där idag. Utan det finns ju en hel del utmaningar. Och de IT-systemen som vi har idag är ju inte riktigt kanske det vi vill ha. Vi begränsas också av lagstiftning. Det är inte så himla lätt att utföra sitt arbete på ett patientsäkert sätt när jag inte kan läsa ett remissvar utan att bryta mot lagen, om det inte är dokumenterat i journalen att patienten har gett sitt samtycke till det. Och ersättningssystemen är ju ett annat problem. De är oftast väldigt detaljstyrda. De ligger alltid steget efter och uppmuntrar vanligtvis inte innovation. Jag har ett exempel från min egen verksamhet. Vi var med i den här piloten med 1177 med digitala vårdmöten förra året. Men vi fick ingen ersättning när vi hade digitala besök. Så de besöken som vi gjorde var gratis. Och som den ekonomiska situationen ser ut i primärvården idag så har vi inte råd att jobba gratis. Och det ersättningssystemet som vi hade i Norrtälje var nästan bara baserat på besöksersättning. Så att det är inte så här jättelätt att driva innovation inom den offentliga vården när det ser ut på det sättet. Och sen så ser jag också ett problem med den här tendensen i samhället att personer kräver en omedelbar tillfredsställelse av alla sina behov. Och det här kundbeteendet att jag har rätt och jag kräver, jag ska ha. För det står i konflikt med det här att vården ska vara behovsanpassad. Så det är en utmaning. Och en annan knäckfråga är ju det där med kontinuiteten. Hur får vi till det när patienterna bokar tiderna själva online och gladeligen åker från Nacka till Norrtälje för att de kunde få en tid där samma dag, fast de egentligen hade behövt ha kontinuitet? Men jag tror ändå att det finns att det här kan bli bra. För om vi utnyttjar e-hälsan på rätt sätt så tror jag att vi kommer kunna få mer tid ändå i själva kärnan, i det här mötet mellan patienten och professionen. Men jag tror att det är viktigt att man knyter ihop den digitala vården med den fysiska vården så att de är integrerade med varandra. För som sagt, allt kan inte göras digitalt och allt kanske inte behöver göras fysiskt. Men man måste få en helhet och man måste kunna erbjuda det som behövs när det behövs. Så därför är det så roligt att kunna stå här idag med Tobias och berätta lite om det samarbetet som vi har i primärvården 1000 med Doktor 24. För sedan december förra året så erbjuder vi våra drygt 35 000 listade patienter i primärvården onlinevård dygnet runt. Våra patienter kommer åt det via våra respektive vårdcentralers hemsida, loggar in direkt och får hjälp. Så hur fungerar då 1000s vård online, Tobias? Ja, precis. Jag skulle beskriva lite grann om hur vi jobbar på Doktor 24. Och, så Doktor 24 är en digitalt integrerad vårdgivare, så vi jobbar tillsammans med fysiska vårdgivare som vårdcentraler men även andra kliniker. Och vi har i huvudsakligen tre system. Det är en digital triagering som vi har utvecklat som en bot som outtröttligt, rättvist och effektivt triagerar patienten till vårdnivå men också samlar ihop anamnes. Och sen så har vi en onlineplattform som vi själva jobbar och bemannar som utgår från chatt, går över i audio och video när helst man så behöver. Och som också våra samarbetspartners får arbeta i. Och allt som vi lär oss får de också lära sig och vice versa.
såklart. Och sen den tredje delen är tidsbokningsfunktionen. För att i vår verksamhet så är fysiska undersökningar och provtagning en naturlig del av vår verksamhet. En stor andel av våra patienter som går igenom våra triageringar går till fysiskt möte direkt. Jag tänkte berätta lite mer om det också. Och att anamnesen då som följer med den här triageringen och då mer till själva bokningen som möjliggör att man snabbt kan få in det i det journalsystemet som man jobbar i. Hur fungerar den här AI-triageringen då? Ja, den bygger på svenska triageringsalgoritmer som vi använder och har använt under många år i svensk sjukvård. Man går igenom en chatbot och det betyder att man beskriver sina besvär. Och sen så leds man dynamiskt genom olika formulär beroende på vad man svarar. Så det är inte ett statiskt formulär så man får bara samma frågor oavsett vad. Och det är precis som de algoritmerna säger att man ska göra. I syfte då att vårdnivå bestämma ärendet. Och till exempel om det är en bröstsmärta till exempel som beskrivs, då kommer man bli triagerad till en akutmottagning och man får veta direkt vad är din närmsta akutmottagning. För en hel del tillstånd som vi redan på förhand vet att vi kommer behöva göra en fysisk undersökning för att göra ett fullgott medicinskt säkert arbete, då kommer man triageras till en vårdcentral eller en närakut där man också får boka tid direkt. Så vi har alltid tillgängliga tider som vi får använda. Och sen då en del tillstånd som vi bedömer att vi kan hantera online med utgångspunkt att vi vill kunna slutföra det online också. Möjligen via då provtagning eller fysisk undersökning på väg, men att den då lämpar sig för online, då triageras man ut till vår verksamhet som är då den här plattformen som vi pratade om tidigare. Eller egenvård som inte är en väldigt viktig del av den här frågan och som Anna talar om också, om prioriteringar. Och någonstans runt 20% av de som går igenom vår triagering får egenvårdsråd. Och där jobbar vi mycket med att man ska känna sig trygg med den egenvårdsråden som vi ger. Så det är också en naturlig del av vår verksamhet. Och då, vilka jobbar då på Dr. 24? Vår utgångspunkt är att vi har väldigt hög kompetens på de som jobbar i tjänsten. De har 20 års erfarenhet av att jobba kliniskt i genomsnitt. Det är allmänläkarspecialister i 80% och en hel del akutsjukvårdsspecialister. Vi är öppet dygnet runt, alla dagar i veckan. Och återigen, vi utgår från chatt men går över i audio och video när helst det behövs. Bilduppladdning är en naturlig del också såklart. Det är en hel del hudfrågeställningar som kommer den här vägen. Vi journalför i TakeCare här i Stockholm och erbjuder också att vi kan journalföra i andra system när vi jobbar utanför Stockholm. Och återigen, jag vill verkligen poängtera att provtagning och fysiska undersökningar är en naturlig del i det vi jobbar med. Och det behöver det vara. Ja, det är ju så att om man använder sig av online-vård på rätt sätt så skapar ju det ett mervärde för patienterna. Jag kan ge ett exempel på en 5-årig flicka som väldigt olägligt insjuknade med influensaliknande symptom och hög feber precis innan hon och hennes familj skulle åka iväg på en utlandsresa. Och då behövde de ett läkarintyg för att kunna skjuta upp den här resan. Flickan och familjen bodde på en av de många skärgårdsöarna som vi har i Norrtälje. Och inte helt nära vårdcentralen. Den närmsta vårdcentralen är Blidö vårdcentral. Ligger mer än en timme bort. Och dessutom så hade isen precis lagt sig när flickan blev sjuk. Så att de tog sig ingenstans. Och då kunde de med hjälp av vård online ändå få en bedömning av allmäntillståndet. De kunde få råd och det här läkarintyget som de behövde. Och det är på bara en bråkdel av den tiden som det skulle ha tagit för dem att ta sig till Blidö vårdcentral. Så att patienterna vill ha det här. Och de är nöjda. Precis. Jag skulle vilja faktiskt poängtera bara en grej här, och det är att alltså, möjligheterna med att jobba allt mer digitalt handlar väldigt mycket, som det Anna pratar om, att utgå från vad patienterna tycker och tänker om vården för att kunna skapa ett förtroende och en armkrok med patienten. Och som, det är över 90% väldigt god upplevelse av den här vården, och sen så är det en del som absolut inte tycker att det är bra. Och om man tittar på vad det är de ratar lågt, så är det att vi skriver inte ut beroendeframkallande preparat till exempel. Så det försöker de göra den här vägen. Även att få sjukintyg till exempel. Vi förlänger inte sjukintyg, vi skriver inte heller ut sjukintyg hur som helst. Och då blir man ibland besviken. Men och det handlar ju återigen om kvalitetsarbetet och att datan är nyckeln här.
alla patienter som går igenom våra system får möjlighet att utvärdera både doktor och resan. Och vi kommer också kunna utvärdera våra kollegor och våra samarbetspartners så att ni också får data på hur de upplever vården. Och varje vårdtillfälle hos oss är öppet 7 dagar. Det kostar ingenting att höra av sig dag 2, dag 3, dag 5 om man har frågor i det ärendet. Vare sig för samhället eller för patienten. Tack så hemskt mycket. Vi måste lämna tid också. Det är väldigt spännande och ni får komma upp hit sen efter Ulfs dragning så ska vi ha några gemensamma frågor till er. Välkommen Ulf. Jag har innan jag blev ordförande här kommittén för läkemedelsfrågor och i läkarsällskapet så har jag ju en bakgrund och då var jag läkare och sen läkemedelschef i Östergötland. Och det är rätt bra landsting att jobba, det var rätt dynamiskt och spännande. Men jag måste erkänna att ibland så tittar man med lite avundsjuka lite söderut mot Jönköping för att det de hade var en väldigt långsiktig tanke i organisation, förändringsarbete och utvärdering av det. Så att därför är jag lite glad att Ulf kunde prioritera att komma och beskriva tankarna och arbetssättet ni har haft i Jönköping. Välkommen! Tack, Mikael. Tack. Ja, superkul att vara här. Ulf Österstad, distriktsläkare, verksamhetschef för Bra liv nära. Vår digitala mottagning. Då ska vi se den här klicken här. Är det som vanligt här, eller? Just det. Vårdcentralen Bra liv. Vi ligger ju i Jönköping, som ni har förstått. Det är 33 vårdcentraler. Vi har en gemensam digital enhet, mottagning, vad man vill kalla det. Vi har 75%, vilket är ungefär 270 000 listade. Ungefär 1000 medarbetare, omsätter ungefär 1,2 miljarder och vi är regionägda. Just det. Hörrni, den här fina bilden fick jag på mig från Läkartidningen. Och varför fick jag den fina bilden? Jo, det var för att den 1/12/2015 när vi körde igång, då var vi en av världens första, ja det är en del sätt, kanske inte är världens första men man trodde, men i alla fall Europas och garanterat Sveriges första offentligägda vårdgivare som levererade just sjukvård direkt till patient via en app på det här viset. Och det var ju inte särskilt länge sedan, eller hur? Men 2015 när vi körde igång och när jag var den enda doktorn som skulle bemanna där och vi hade 300 000 listade invånare, då var folk bara, åh sjukvård via en app. Ja, det var lite så här, lite konstigt. Och tid samma halvdag. Oj, storartat. Och det var inte så länge sedan. Det här har aldrig varit ett IT-projekt. Utan det här var en naturlig del av vårt utvecklingsarbete. Det här var före den så kallade hypen och alla helt plötsligt fick panik. Och vi måste ha vårt eget. Utan vi hade en ganska bred frågeställning. Och den här breda frågeställningen handlade om att vi vill göra bättre och enklare för patienten. Vi hade fått tydligt uppdrag av politiken. Hur kan ni öka tillgängligheten? Och vår ingång var då, hur kan vi göra så de här snabba och enkla? Vi har redan en lång tradition med simmottagning, olika sätt att hantera det på ett vetenskapligt och bra sätt. Hur kan vi göra det här på ett sätt så att vi får mer tid över till de sjuka? Eftersom vår enda vinst är patientens hälsa, som vi säger. Så att, bra att känna till. Hör ni på den här bilden? Så ser ni Katarina. Hon har 2 skärmar framför sig. På den högra bilden så är det vanliga TeleQ. Och på vänster så har hon vårt system Visiba Care som vi använder. Och då när man ställer sig frågan integrering. Vi är ju 100% integrerade i den vanliga sjukvården. Genom att alla våra medarbetare, de sitter ju hos oss, det är våra riktlinjer. De har samma journalsystem och egentligen om de träffar en patient som kommer in genom dörren eller via telefon eller om de öppnar en ruta i en webbläsare spelar egentligen ingen roll alls. Sen så bara öppnar de ett annat fönster så journalför dem. Idag när alla pratar integration så pratar de om teknisk integration. Och det är förvånansvärt få som ändå ställer sig frågan vad förlorar man på att fokusera på teknisk integration? Man bygger ihop det i en enda stor klump. Du tappar funktionalitet, det blir oftast långsammare, det blir dyrare. Och alla har bygga in det i journalsystemet, det är grejen. Och då undrar jag, vet folk vad de pratar om då egentligen? Eller tror de bara att det är lösningen? Jag återkommer till den. Men i alla fall, ni ser Katarina, hon är riktigt glad. Och vet ni varför? Hörrni, för det här är medarbetardrivet.
det här med ordnat införande är någon sorts chimär, tror jag. Alltså, och jag får också återkomma till den. Det här är ju ingenting som någon har velat trycka ner i halsen från oss uppifrån. Något vanligt IT-projekt, nu ska det rulla ut, nu ska det gå på kurs och så vidare. Utan vi börjar underifrån istället. Vilka vill vara med? Okej, de vårdcentralerna, de medarbetarna. Härligt! Okej, sjukgymnasterna, de var jättesugna. Okej, och jag kan erkänna, de har inte varit någon kioskvältare. Men de vill så gärna. Okej, vilket tillstånd tycker ni är bra? De får ta fram formulären och få jobba med det. Ekonomiskt, hur får man ihop det? Okej, man kan säga okej, men då måste jag ha koll på att de kan göra någonting annat när de inte blir bokade så att vi inte går back och så att vi tappar massa resurser. Vi är noga med hushållen med våra resurser. Inte en timma eller ett minut vill vi ha förlorad. Fasken, vi sliter ju varje dag med vårt beting, men man kan ändå lösa det på sätt så de som vill och kan få vara med. Och det tror jag är nyckeln. Och då blir det ju underifrån. Patientdelaktighet. Alltså någonstans så kikar vi hela tiden på internetbankerna och då är det naturligtvis det här att patienten gör mer saker själva. Och nu vet när det kom, ska de få betalt för att jag ska sitta och knappla in själv? Men det är ingen som vill gå till postkontoret med några papperslappar idag. Och jag har flera yngre kollegor som inte ens vet om att det fanns en tid när man betalade räkningar på posten. Eller i kuvert. Så. Men jag är ju så gammal sen, du kommer ihåg det. Men det här är någonstans nyckeln då. Video är ju en catch-all. Video är en modalitet som är ett bra mellanting mellan telefoni och fysiska möten. Det är inget fel i det. Men det är någon sorts fokus på video som vi aldrig har förstått. För oss så blir det en catch-all. Och jag menar någonstans så har vi andra modaliteter. Messaging, man kan ladda upp saker, man kan boka tider. Det är det här vi vill göra. Vi vill göra så att patienten ska göra mer av jobbet själva. Det har varit vår drivkraft hela tiden. Sen har inte tekniken alltid kunnat hålla jämna steg med hur vi vill utveckla verksamheten. Men då får man ta det som finns. Ja, men du är för gullig, tack. Nej, omtanke. Kollegial omtanke. Sånt gillar vi. Hörrni, vinster då? Alla undrar, kan man räkna hem det här? Och i det korta perspektivet så är svaret nej. Jag brukar likna mig vid att jag är som de här riskkapitaldrivna. Att jag har röda siffror hela tiden, säljer in ett budskap om svarta siffror som kommer komma. Men en del saker, hörni, har vi sett redan nu. Och den här såg inte jag komma. Lägre sjuktal. Jag har några medarbetare, men framförallt en som har varit sjukskriven för en utmattningsdepression länge, inte kommit tillbaka till jobbet. Men genom att vi lyckas rigga en miljö så den här medarbetaren, när hen jobbar för mig, så har jag ut 100% effektivitet på den tiden. Och då kan jag räkna på alla ni som är verksamhetschefer, förstår skillnaden i att man har någon som jobbar och producerar vård istället för sjukskriven. Men också vi som medmänniskor, att ha en kollega som älskar sitt jobb, som kan jobba. Det är bra. Och det är faktiskt pengar rakt i fickan från dag ett. Hygienfaktor. Jag är ju rätt säker på att precis som att vi inte vill ha en personlig banktjänsteman idag om inte man har en internetbank också, så tänker jag att det kommer börja bli svettigt för de vårdgivarna som inte kan erbjuda alla former att leverera sjukvård. Men också för medarbetare. Jag har ju, höll på att säga, i dagarna tappat den första medarbetaren till Kry. Hej Josefin. Och det är ju lite, alltså, de doktorerna som hörs, det är de som gnäller. Men det finns massa som vill kunna jobba på ett annat sätt och de hörs inte så mycket. De tycker att det är lite pinsamt att berätta att de vill jobba på det här viset, men de finns. Så att för att vara en attraktiv arbetsgivare så märker vi att vi måste rulla på snabbare för att inte tappa folk. Det är en vinst på kort sikt. Och sen det här med utjämning, hörni. Som det nu ligger på ungefär 300 besök i månaden. Men vi låg länge på 60 besök i månaden fram till september. Och nu ökar vi ungefär 30% i månaden. Och jag tror att vi kommer att ligga på ungefär 1500 besök i månaden innan året är slut. Och jag hoppas att inom 2-3 år ligga på 10 000 besök i månaden. Vilket jag tror kan vara ganska rimligt. Och ändå är ganska lite. Och
så här ser bemanningen ut på en vanlig vårdcentral. Ni vet, någon blir sjuk eller frisk och någon säger upp sig eller någon är en skilsmässa eller, och så vidare. Va? Så att ni ser hur tjänstgöringsgraden varierar där. Det är jättesvårt, alla ni som har varit lärverksamhetschef, att få en jämnhet i bemanningen. Och då ser vi naturligtvis att skulle min verksamhet kunna täcka 10-15% av det, så skulle vi kunna utjämna bemanningen. Och det är ju en oerhörd vinst, alla ni som har räknat på bemanning. Det här förutsätter ju då naturligtvis att det inte blir dubbeljobb. För om den här vården som konsumeras innebär att det är en ny remiss, ett nytt ställningstagande och allting, så har man ju inte den här vinsthemtagningen, tänker jag. Men genom att vi löser det själva så hoppas jag kunna få ut det. Ja, och sen över tid naturligtvis. Alltså lokaler har ju avskrivningstid på kanske 30 års tid. Men det är klart att jag kan se att när det börjar ta fart, så kanske det blir så att när vi börjar tänka på, vi har ju många lokaler att vi ska bygga om dem, att de kanske blir lite mindre, lite mer med centralt läge. Kanske till och med, höll på att säga, om jag får ta mina vildaste fantasi, att vi kan dela lokaler med andra och liksom försöka få till det på ett bättre sätt. Hörrni, inom 5 år, Mikael sa det, men han ville ha en liten forecasting också. Det är jättesvårt, för ju längre bort man är så är det svårare. Men det här bollhavet tycker jag är en bra liknelse. Det här med ordnat införande är en chimär. Alla ni som tror att det kommer vara så, då är det så att ni som försöker sikta på någon sorts ordnat införande och har någon plan som är samverkad under 1 års tid och tar 1 år för leverans, så är det för gammalt redan när det händer. I den övriga världen så ser det ut så här att det är en massa små bitar som man byter ut hela tiden. En del bollar blir större och mindre. De bollarna, om man tänker system som har mycket API som kan dela mycket information, de kommer växa och sannolikt vara populära. De som inte är populära kommer åka ut. Ska man bygga ihop allting i en enda klump, så kommer man hopplöst efter. Och eftersom övriga världen är sån, så tror jag att även sjukvården, så kommer ni att förstå att våra system kommer se ut som övriga världen. Det här är en bild på en grafdatabas. Algoritmer, jag tror att det är ett stort område som är underskattat, nämligen då den medicinska datan och vad som leder fram till vad. Det kommer massa personer som kommer arbeta med det här, och det kommer vara en kamp om vem som äger algoritmen och vilket utfallet blir och vad det kommer leda till. Vilket leder oss in på den sista bilden. Spännande, va? Här ser ni. Facebook och Google. Och det är inte det att jag tror att Facebook och Google kommer bli vårdgivare. Utan vi ska fundera över deras affärsmodell. Självklart, Anna kommer fixa så att det kommer bli någon bra taxa och ersättningsmodellen här och nu kommer ordna sig. Har ni funderat på vad som händer när kostnaden för att leverera en tjänst blir noll? Om en dator gör jobbet. Det är gratis att använda Facebook och Google, och de har ganska bra kassaflöde, eller hur? Användaren är produkten. Om vi har digital sjukvård som kommer leda till att en del av den producerade sjukvården kommer göras av en dator, så kommer patienten bli produkten och vinsten kommer komma på någonting annat. Det kommer vara med, om det blir att det är per klick som kommer göra att det kommer ge någonting i reklam. Eller om man kollar på Facebook och Google, kan det vara så att om man väl kommer efter er triage, att man, den vårdgivaren som blir kommer högst upp, kommer den få betala 0 öre till för att hamna högre upp? Eller är det så att det är läkemedlet man rekommenderar på egenvård att bli 3 öre klick per till apoteket? Och de här affärsmodellerna, mina damer och herrar, de styr vi inte. Så det enda sättet här är att själva vara med i matchen. Tack. Ulf, kan du stanna kvar? Anna och Tobias och Lovisa kommer för upp här. Jag vet inte om ni kan hitta. Just det, jag har ju en taxi här nu. Ja. Jag har bara en kort fråga till, först till Ulf och 1000. Och den, ja, så att, ja. Ni får med röntgenblick hitta en plats, eller så får ni bara sitta och hoppas att auditoriet känner igen er. Titta. Jo, den korta frågan till 1000 och till Bra liv, det är egentligen utifrån den här diskussionen, vad är viktigast för er att skicka med till Annas utredning?
Alltså att det finns en integration mellan den digitala och den fysiska vården. Och att lagstiftningen och ersättningssystemen måste tillåta innovation och göra det möjligt för oss att testa nya lösningar. Och sen så sist, men viktigast av allt, det här att vi måste komma ihåg att vården ska vara i första hand ges till dem med störst behov. Och det ska vara jämlikt. Och vi måste då säkerställa att de förändringar som vi genomför faktiskt resulterar i att det blir så. Så att vi använder våra resurser på bästa sätt. Ja, men det tar jag med mig. Jag tänker också att apropå det teknikneutrala, det här med att integrera olika delar av vården. Alltså vi är ju inte jättebra ens på att integrera oss med det som inte är så att säga det nya digitala. Så att det är ju något som vi måste beskriva när man beskriver som hur bygger man den här kärnan av stark primärvård. Det kan ju inte alltid betyda att alla sitter i samma hus eller att alla organisationer ser likadana ut, utan det handlar just om att koppla ihop kompetenser och också koppla ihop den digitala kompetensen och sättet man erbjuder vård. Ersättningssystem, jag håller med, det är ju en sån här sak som behöver beskrivas, att det är ju faktiskt lika med en hel del frågor vad gäller forskning och utbildning, innovation, självklara delar i hälso- och sjukvård som är en experttung verksamhet. Hur ser man till att det händer på riktigt? Så det tar jag med mig. Samtidigt kan jag inte låta bli att lyfta ett exempel. Ni vet, det är poppis att resa runt i hela världen och titta på andra sjukvårdssystem. Och jag sa att vi samverkar mycket. Min uppfattning är att det finns inget sjukvårdssystem som fullt ut har löst den här ekvationen. Hur ska vi klara framtidens utmaningar? Allt vi kan göra med de resurser som står till buds. Där är digitala lösningar en del. Som enskild vårdgivare så tycker jag det är spännande att lyfta fram exemplet Alaska som ni säkert har hört en del om. Och där fokuserar man ju väldigt mycket på, inte så mycket hur ersättningssystemet ser ut, utan lite mer tror jag Jönköpingstänket. Så här, hur gör man det här på bästa sätt för dem vi är till för? Därför att gör man det på bästa sätt så kommer det att vara ett sätt att effektivisera och minska kostnaderna. Så ibland så tror jag, det här är att sticka ut hakan lite, att det blir så väldigt fokuserat på hur ser ersättningssystemen ut, vad måste man göra, hur räknar vi pinnar. Rätt många har ju kommit fram till att om man gör det så bra man kan för dem man är till för, det vill säga erbjuder högsta möjliga kvalitet, så kommer det alltid att vara också det mest lönsamma sättet att bedriva verksamhet. Tack. Jag ska inte säga att jag säger precis motsatsen som dig, Lovisa, men någonstans så skulle jag vilja säga så här, Anna, att den här utvecklingen som sker, den kommer ske vare sig vi vill eller inte. Men jag skulle vädja till dig att försök få de tekniska beslutsfattarna att få upp ögonen för det här, att hålla på med svenska standarder. Alltså, ni hör svensk och standard, det samma mening låter ju nästan dumt, utan någonstans så är det någonting som är mindre än Europa, är ju ingen intresserad. Om man kollar på alla, utan lägg inte ner så mycket energi på massa konstiga ramverk. Sluta med alla powerpoints och liksom strategidokument om ett år, för det kommer vara annorlunda. Utan ut där allihop, börja med 100 olika grejer. Är det någonting som är bra så kommer det att växa. Är det stora grejer, kommer det att integreras, så funkar den andra världen. Och som sagt, det kommer hända ändå. Det jag är orolig för, det är att många av mina kollegor kommer hamna på efterkälken och att offentliga medel liksom kommer gå till mindre bra sjukvård på grund av det. Och det gör lite ont i mig. Tack. Ja, men jag tänker att det är ju, jag delar din uppfattning att det handlar ju inte om det här kommer att hända. Ibland när man lyssnar så låter det ju som att det finns de som tror att man liksom kan stoppa tiden och vrida klockan tillbaka. Alltså det kommer ju inte att hända. Det är ju bara så. Utan det gäller ju att göra det här på ett klokt sätt med den gemensamma resursen. Och då tycker jag att det är jättebra att en del tänker som du och är väldigt i framkant och tänker att det ska vara frikopplat. Jag delar din uppfattning att världen blir mindre, inte större, rörligheten ökar, och det gör att vi måste titta ibland på en harmonisering med vad händer i andra länder.
Sen så kommer det ju de och, som alltid kommer att prata om betydelsen av ett väldigt strikt ordnat införande. Och det är väl just därför att vi är olika och driver frågor på olika sätt, så kommer vi ju såklart att landa i någon slags mittenfåra där. Men jag kan hålla med om att ibland när det gäller just arbetssätt och arbetsformer så är det är så lätt att säga i medicin att allt det vi gör ska vara i enlighet med evidens, vetenskap, beprövad erfarenhet. Det är ju såklart att vissa alldeles nya företeelser och entiteter så går det ju inte och det fungerar ju inte. Det blir ju ett moment 22. Utan det måste också finnas ett mått av friare utveckling. Det betonar ju i så fall vikten av av uppföljning och följeforskning. Där kan jag säga att där kan det också finnas en poäng att faktiskt ha en viss typ av standardisering. Därför att annars kommer det inte gå att följa upp vad vi gör och då använder vi inte resursen på ett ansvarsfullt sätt. Så att jag tror att ett visst mått av standardisering, inte minst för att kunna följa utvecklingen, behövs. Men jag förstår också att det kan kännas begränsande på andra sätt. Vi måste bara sluta. Vi har dragit över 5 minuter med tiden här. Så att, och det är viktigt med bensträckning och prata med varandra där ute också. Och det är väldigt viktigt att ni hugga våra 4 deltagare här på väg ut. Tack så hemskt mycket för era kloka synpunkter att ni kunde vara här idag. Tack så hemskt mycket. Vi tar ändå 10 minuters paus så vi startar 10 i med hearingen. Thank you.
sen tar jag en av de här då. Sen kan vi ju faktiskt lägga en mygga här om det är någon som tycker att det är bättre att prata en mygga här. Vi kan ju lägga den här, men här kan vi faktiskt prata. Vidare. Ja, det. Jättebra jobbat. Mejla! Var det du som ringde? Jag tror
prata längre än så, men jag ska bara säga att alla först och presentera medan ni sitter här, berätta vilka som är här och sedan så blir ni uppkallade en och en och då drar jag 5 minuter på talarstolen. Det blir redovisning. Kör igång. Ska vi kolla att ja, det verkar fungerar? Mm. Du börjar kan. Ja, då ska vi komma över till den traditionella hearingen och då ska vi se om vi kan hitta ett andra bilder till bakgrund. Vi har ju en hearing som har varit återkommande. Den har hållits tidigare på den så kallade läkarstämman. Nu har vi ingen sånt arrangemang så nu kör vi ihop det med vår e-hälsodag. Och det brukar gå till så att vi ställer en del myndighetsföreträdare mot väggen och hör vad de har vad de lovade förra året utifrån sina myndigheter och hur de ser framåt. Och vi som tänker göra det är jag, Susanne Bergenbrandt-Glas. Jag är ledamot av Svenska Läkarsällskapets e-hälsokommitté och till vardags är jag chefläkare i 1000 Norrtälje. Och Mattias Hagerstam också i Läkarsällskapets e-hälsokommitté och till vardags så är jag psykiater och jobbar med e-hälsofrågor i den offentligt drivna psykiatrin i Stockholms läns landsting. Och i panelen idag så har vi här från regeringskansliet Henrik Moberg, välkommen. Och från Läkemedelsverket Eva Erlander, enhetschef. I hälsomyndigheten Jean-Luc av Geijerstam, tillförordnad chef för avdelningen för samordning. Och från Socialstyrelsen har vi Mona Högen, chef för avdelningen för statistik och jämförelse. Och Jenny Renman, chef för avdelningen för kunskapsstyrning för socialtjänsten. Och från SKL, Hans Karlsson, avdelningschef för vård och omsorg. Välkomna allihopa. Ska vi se. Nästa bild. Ja, och bakgrunden till det här det är ju då så här, visionen för e-hälsa som kom i mars 2016. Att vi ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens och e-hälsans möjligheter i syfte att underlätta för människor att uppnå en god och jämlik hälsa och välfärd. Samt utveckla och stärka egna resurser för ökad självständighet och delaktighet i samhällslivet. Och det är ju vackert och visioner ska ju vara visionära. Det är ju inte säkert att de ska ju vara lite så där ouppnåeliga, men det här talar ju ändå om en ambition att genomföra en drastisk förändring. Och innan den här visionen för e-hälsa så fanns ju nationella strategier från 2006 och 2010. Sen kom då visionen och då frågade vi oss, var är handlingsplanen? Och nu finns handlingsplanen och då undrar vi, var finns verkstaden och var finns resultaten? Och det är det som vi ska säga är temat här idag. Upplägget är det att först så kommer vi var och en här att få en liten stund, 5 minuter, att kort presentera nuläget utifrån de löften som gavs vid föregående hearing och besvara utskickade gemensamma frågor. Och sedan så kommer Susanne och jag ställa kompletterande frågor. Och sen hoppas vi att det blir möjlighet att släppa in publiken. Och sen avslutningsvis så kommer vi be om deras nya löften för närmaste framtid, närmaste 12-månadersperioden. Och de frågor som vi ska ställa det är... Vi kan ta nästa bild. Det som vi hoppas att vi kommer att belysa under den här tiden vi har här nu fram till lunch, det är ju vilka konkreta insatser era respektive organisationer har gjort under 2017 för att göra verkstad av visionen e-hälsa 2025 och vilka de största utmaningarna inom e-hälsa är idag enligt den organisationen ni företräder
Och sen kommer vi till slutet komma till löftena. Vad kommer er organisation göra under det närmaste året för att föra oss närmare vision e-hälsa 2025? Mm. Och med det sagt så ska vi be då att Henrik Moberg börjar. Och då, du är välkommen fram här. Och de löften som gavs senast, det var att nationell läkemedelslista ska drivas med en lagrådsremiss hösten 2016. En proposition ska komma före jul 2017. Efter årsskiftet 2016-2017 ska det finnas en handlingsplan som tydliggör vad som ska göras och hur vi ska organisera samordningsstrukturen. Och det ska vara färre styrsignaler och mer samordnade myndigheter. Det behövs för att effektivisera arbetet med bra IT-lösningar. Det var vad vi fick höra senast. Varsågod. Ja, tack. Kul att vara här. Henrik Moberg som sagt, då heter jag, kansliråd på Socialdepartementet, enheten för folkhälsa och sjukvård. Och jag är då opolitisk tjänsteman med ansvar för frågor brett som rör digitalisering och e-hälsa. Jag vill också låta hälsa att Morgan Eklund som ju sades här var här och pratade förra gången när det var läkarstämma. Han kunde tyvärr inte medverka idag. Det börjar ju närma sig val och det är rätt bråda tider så att då fick jag möjlighet att komma hit istället. Och om vi bara kort då ska gå igenom de här tre områdena som du nämnde. Så var det första nationella läkemedelslistan som har varit en stor fråga för den här regeringen. Och vi lovade ju, som du sa, att vi skulle ha någonting klart före jul 2017. Och det klarade vi nästan. Vi fick en lagrådsremiss på plats i mars, alltså för några veckor sedan. Och arbetet med den här tuffa på nu, så propositionen kommer utifrån givetvis vilket utfall vi får i lagrådet, förhoppningsvis komma inom kort. Så den måste väl ändå säga, den klarade ju regeringen nästan av då. Och om man ska säga något generellt om nationella läkemedelslistan, det är inte mitt liksom expertområde och det kan ju e-hälsomyndigheten och de andra myndigheterna prata om mer. Men det är ju en väldigt stor satsning som vi gör nu för att förtydliga och förenkla arbetet när det gäller just läkemedelsinformation. Vi har lite olika uppdrag på gång till våra myndigheter, Socialstyrelsen och e-hälsomyndigheten. Och vi satsar också lite pengar på det här i våra olika överenskommelser. Så det är verkligen kul att den här är på plats. Är det jag som piper lite här? Eller är det... Jag vet inte. Okej. Okay. Jean-Luc, är det ditt fel eller? Ja. Ska vi se. Och sen så var ju nästa frågan om det här med en handlingsplan som skulle bli klar vid årsskiftet 2016-2017. Och där lyckades vi i princip också. Den blev klar den 15 eller 16 januari 2017, vad jag minns. Du nämnde ju handlingsplanen här också som är ju liksom nästa steg från visionen. Och det är ju verkligen det som vi ser fram emot att diskutera nu här också. Liksom vad blir nästa steg för att vi ska kunna uppnå visionen utifrån vårt håll då när det gäller handlingsplanen. Och det man ska säga är att handlingsplanen förtydligar ju hur parterna som har skrivit under på visionen och handlingsplanen ska jobba gemensamt på vissa områden. Så det betyder ju inte att vi avhänder oss ansvaret eller tycker att andra ska göra mindre, utan vi ser ju att det fortfarande är många verksamheter utanför parternas häng som ska göra insatser. Och handlingsplanen har vi jobbat med väldigt aktivt under det här året. Vi har en relativt, vad ska man säga, tydlig struktur för hur vi ska samverka mellan parterna som jag ändå måste säga vi inte haft sedan tidigare. Vi har en ordning för att kunna fatta beslut när det är saker som vi ska göra gemensamt. Och alltid när det är en uppstart så kanske det inte sker så mycket inledningsvis. Men vi tror verkligen att kan vi hålla i den här strukturen så kan vi komma rätt långt fram. Och det var den andra delen då. Och sen det var den tredje som handlar om färre styrsignaler så kanske den är lite svårare att liksom säga om vi har klarat av eller inte. Och det jag kan säga där det är ju att vi har ju i vårt samordningsarbete tillsammans med SKL försökt verkligen fundera på hur jobbar vi med hälsofrågor på vår sida i relation till huvudmannasidan och hur kan vi förbättra oss där så att det blir just färre styrsignaler. Vi har ju våra myndigheter med på olika sätt i handlingsplansarbetet och tillsammans med dem för vi diskussioner. Jag kanske inte kan peka på något konkret idag, men den ambitionen som finns där är fortfarande det vi vill uppnå. Och när då kommer till lite mer framtida frågor så kommer det väl sen senare under dagen gissar jag. Så att utifrån att som opolitisk tjänsteman så vill jag kan säga nu. Mm?
Mm. Tack. Då så, varsågod, Eva Allander från Läkemedelsverket. Och Läkemedelsverkets löften sist, det var, handlade också om nationell läkemedelslista som ska genomföras. Och som en andra punkt, vi ska bidra till att relevanta föreskrifter, standarder och begrepp kring, kring läkemedel uppdateras för ökad interoperabilitet. I detta arbete ska Läkemedelsverket föra in det internationella perspektivet för att möjliggöra till exempel e-recept över gränserna. Och öka tillsynsarbete med proaktivitet ska bidra till ökad patientsäkerhet i användning av besluts- och kunskapsstöd. Ja, tack. Och härligt att vara här. Jag heter då Eva Arlander och jag arbetar som enhetschef på Läkemedelsverket. Och jag tycker e-hälsoområdet är ju så spännande därför att det är så mycket visioner och stora mål och nu är det ändå verkstad vi ska prata om. Så då blir det ju mycket mer detaljer. Så nu är det dags för lite detaljer faktiskt. För det är ju där det händer. Man måste ju få till alla de där små bitarna för att det ska kunna flyta på en övergripande nivå. Och det är just det här handlar om på många sätt. Det som vi lovade förra året. Och som Henrik just berättade så har ju nationell läkemedelslista gått framåt under det här året. Och det vet vi alla att det har ju tagit sin lilla tid att komma dit. Men fantastiskt att det har hänt i år. Det tycker jag är så spännande och härligt. För det är en stor patientsäkerhetsfråga. Att veta vilka läkemedel en patient har. Det tror jag alla här inne håller med om. Och hur har vi då bidragit? Under det här året så har vi bidragit genom då terminologier och standarder. Är ju en grundförutsättning för att man ska kunna skicka informationen. För den här ökade interoperabiliteten. Och Läkemedelsverket och andra nationella myndigheter inom läkemedelsområdet. Vi samarbetar ju förstås runt produktinformation. Och där har man då börjat införa någonting som heter Identification of Medicinal Products, IDMP. Och i och med IDMP-införandet på nationell och europeisk nivå så har det också blivit en möjlighet för terminologi och struktur inom läkemedelsområdet. Så där har vi jobbat på och bidragit genom samverkan med E-hälsomyndigheten bland annat som ni har gjort en förstudie och nu är det strax dags att rapportera en fördjupad förstudie om nationell läkemedelslista, eller hur? Och där har vi förstås bidragit och vi jobbar ju fortfarande med det. Och som ni också hörde så är det inte ett nationellt arbete utan ett internationellt arbete just för att möjliggöra att man faktiskt kan skicka och hantera recept över landsgränser till exempel. Så det här är ju också ett viktigt perspektiv att lyfta tycker jag. Sen så kan vi då säga att på nationell nivå så påverkar ju att vi inför ny terminologi och standarder påverkar ju många aktörer och många aktörer kan också ha nytta av det. Så därför gjorde vi en sorts spaning på hur kan nationella och aktörer både ha nytta men också vad kommer det att innebära utmaningar för dem i och med att det införs ny terminologi inom läkemedelsområdet. Och Gunilla är säkert här någonstans som körde det projektet som projektledare. Det var också ett väldigt bra initiativ för det här handlar ju om att vi alla måste prata om de här sakerna och se vad innebär det här för oss att vi nu gör på ett visst sätt. Och sen ska vi se, så det var väl mycket om terminologier och standarder. En annan del av Läkemedelsverkets uppdrag är ju tillsyn av medicinteknik och nationella medicinska informationssystem. Och här händer det ju massor också i och med digitaliseringen. Alla appar och olika beslutsstöd som kommer. Och här sa vi då förra året att vi kommer att arbeta med tillsynsarbetet proaktivt. Alltså hur kan vi samverka med aktörer inom det här området så att man kan upprätthålla patientsäkerhet inom det här. Och nu förstår jag att min tid snart är slut. Så att jag ska säga att jag återkommer gärna till den här frågan. För vi har då jobbat på under 2017 och nu kommer vi att göra ännu mer 2018 så blir det en liten cliffhanger till jag får prata nästa gång. Tack ska du ha. Mm. Tack för det. Jean-Luc, varsågod.
Då, Jean-Luc Geijerstam, tillförordnad chef för avdelning för samordning, passande nog, i hälsomyndigheten. Och hälsomyndigheten har lovat att arbeta med att man ska samordna standardiseringsarbetet, påbörja förstudien nationella läkemedelslistan, har vi redan fått höra om, sjösätta det personliga hälsokontot som ska vara öppet för alla medborgare att använda. Tack så mycket och tack för att vi fick komma hit idag. Jean-Luc Geijerstam heter jag. Jag tycker den här modellen med löften och uppföljning är väldigt tilltalande. Det kan vara jobbigt, men det är nog bra att vi liksom följer upp vad vi en gång har sagt och tänkt. Nu ska vi se. Tre saker sa jag i den här rollen för lite mer än ett år sedan. Det första var att vi skulle samordna standardiseringsarbetet. Standarder är viktigt. Det har berörts redan flera gånger på förmiddagen idag. Det var en bild på ett bollhav. EU-myndigheten fick uppdrag av regeringen att ta fram ett förslag på hur man på nationell nivå skulle kunna förvalta standarder och tekniska specifikationer. Det ska vi rapportera sista mars, alldeles strax. Och vi tycker att vi har kommit fram till ett mycket bra förslag. Vi kan återkomma om det, vad det innebär. Sen ska regeringen ta ställning till det, men vi kommer i alla fall jobba med frågan, för det är ett av våra fokusområden som politiken har pekat ut. Men vi tror att det behövs någon sorts nationell organisation, för det saknas idag. Läkemedelslistan har hört i många år. Och nu är det liksom väldigt, väldigt verkstadsnära. Nu är det faktiskt på gång att liksom börja bygga. Och här är ju IT-verkstaden, det är E-hälsomyndigheten. Det är vi som sitter med de system och den nationella infrastruktur där all den här läkemedelsdatan snurrar. Men nu kommer som sagt, om vi håller tummarna för att riksdagen fattar en lag ganska inom kort, om allt faller på plats. Och då får vi faktiskt liksom rättsliga, legala möjligheter att göra det här. För idag får man inte göra en nationell läkemedelslista. Där säger lagen stopp. Så låt oss alla hålla tummarna att det går i lås. Slutligen så sa jag för lite mer än ett år sedan att vi skulle lansera det uppdrag vi fick av regeringen att alla svenskar ska få tillgång till ett personligt hälsokonto där man ska kunna förvara sina egna hälsodata. Det började vi förbereda och faktiskt var väldigt lanseringsnära förra året och gick upp, skulle nästan gå live, och då fick vi synpunkter från Datainspektionen som sa, vet ni vad, eran tolkning av lagen att det här går att göra, den delar inte vi. Så att där är vi i nuläget, och nu pågår det en rättslig prövning i förvaltningsrätten där vi och Datainspektionen lägger fram våra synpunkter på vad säger lagen och vad får vi göra och inte. Och dom kommer inom kort. Och det här är en väldigt viktig fråga av principiell karaktär, av många skäl. Jag tror att vi kan återkomma till den när vi pratar i panel. Tack. Mm. Tack. Och då välkomnar jag fram Socialstyrelsens företrädare, Mona Högren och Jenny Rehman. Och Mona är chef för avdelningen för statistik och jämförelser och Jenny är chef för avdelningen för kunskapsstyrning för socialtjänsten. Och Socialstyrelsens löften var att aktivt delta i den nationella samordningsfunktionen utifrån vårt uppdrag inom kunskapsstyrning och att verka för att den långsiktiga utvecklingen drivs i önskvärd riktning, bland annat genom att våra utvecklingsförslag realiseras. Hej, vad trevligt att få vara här. Jag heter alltså Mona Högren och är avdelningschef på Socialstyrelsen. Och jag har också Jenny Rehman här. Hej, jättekul att vara här. Vi är ju två personer. Kan man ju verkligen fundera, har de inte lyckats lösa det här på Socialstyrelsen, måste två personer komma hit. Men vi är ju en stor verksamhet med stort ansvar för de här frågorna, för det vi kallar bottenplattan. Och vi tycker också att det är jätteviktigt. Vi företräder två verksamheter som berörs mycket och arbetar mycket med den här frågan om digitalisering och hälsa. Så vi såg ett tillfälle i akt att komma hit tillsammans och prata med er och se och lyssna på de frågor vi tror vi kommer få som blir spännande i panelen också. Just det. Och när det gäller den här första delen, hur vi deltar då i den nationella e-hälsovisionen, så är vi ju väldigt aktiva här från Socialstyrelsen. Vår generaldirektör sitter ju med i beredningsgruppen. Vi sitter med i alla arbetsgrupper och vi leder också gruppen om enhetlig begreppsanvändning. Så där jobbar vi väldigt intensivt. Sen när vi kommer till den här andra delen kring vad vi har gjort då.
Vårt stora uppdrag på Socialstyrelsen, det är att tillhandahålla en ändamålsenlig strukturerad dokumentation, förutsättningar för en sån. Och det ska man ju komma ihåg då, det handlar ju inte bara att följa upp den enskilda patienten eller patientens väg inom vården, utan det handlar ju om all uppföljning på gruppnivå. Det handlar om rättssäkerhet, patientsäkerhet, bedömning alltså av den enskilda processen och så vidare. Så det är ett stort användningsområde. Och det handlar ju också om att minska administrationen i vården. Då är det ändamålsenligt. Så där har vi ju vårt uppdrag kring det nationella fackspråket och den nationella informationsstrukturen. Där vi jobbar med byggstenarna till den här ändamålsenliga dokumentationen. Och väldigt praktiskt så jobbar vi både med tillämpningar. Alltså försöker ta fram tillämpningar av fackspråken. Exempelvis försäkringsmedicinskt beslutsstöd, nationella riktlinjer digitaliserar vi ju. Vi tar fram, har tagit fram ett system att följa upp uppmärksamhetsinformation i journalen. Ordinationsorsak till nationella läkemedelslistan och så vidare. Och nu jobbar vi även med tvångsvård, hur vi kan följa upp tvångsvården där Mattias också är med på ett strukturerat sätt. Jättespännande arbete. Så det är väldigt praktiskt. Och vi har också kört igång stora utvecklingsprojekt, exempelvis nästa generations diagnosklassificeringssystem ICD-11. Där har vi ett tvåårigt utvecklingsprojekt hur vi tittar på det. Vill du fylla på där, Jenny? Ja. Jag kommer tillbaka lite grann till den här kunskapsstyrningen. Vi pratade om det när vi förpratade lite här ute. Det är ju så att de här förutsättningarna med digitaliseringen, termer, begrepp, fackspråk, den grundläggande strukturen är ju också förutsättningar för att kunna kunskapsstyra på en annan nivå än i det enskilda patientmötet. Där sker ju en kunskapsutveckling. Men förutsättningarna vi kan skapa genom att jobba samlat i den här kunskapsstrukturen som jag tycker att Vision e-hälsa kan man säga är. Sen har vi ju också rådet för styrning med kunskap där vi samverkar mellan myndigheterna. Det skapar en förutsättning för att jobba med de här frågorna på ett strukturerat och samlat sätt. Sen behöver vi jobba med dem samlat, precis som Mona nämnde, hela vägen också internt. För när man kommer ut med ett nytt kunskapsstöd, en ny riktlinje, till exempel den här uppdaterade riktlinjen när det gäller levnadsvanor, då måste de här strukturerade dokumentationen följa med hela vägen ut och in i journalsystemen för att vi ska kunna jobba med kunskapsstyrning och att man ska kunna jobba med kunskapsstyrning lokalt. Det är en förutsättning, så det tycker jag är viktigt. Och det tror jag, det har hänt kanske mycket både konkret men också samlat att de här frågorna bereds på en bredare front. Det är inte enskilda stuprör upplever jag numera både inom myndigheter och mellan myndigheter. Vi jobbar samlat med de här frågorna. Förutom det så har vi lanserat tillsammans med E-hälsomyndigheten för några veckor sedan, kanske 2 månader sedan nu, en ny plattform där vi pratar om som heter digital verksamhetsutveckling i vården. Flera av er kanske känner till det när vi lanserar det. Där tycker jag vi skapar mycket av förutsättningar där vi beskriver de juridiska förutsättningarna för att dela information och data. Och den vänder sig både till praktiken men också till organisationer och förutsättningar så att man kan skapa den här interoperabiliteten. Vilka förutsättningar finns den både när det gäller organisation, termer, begrepp, IT. Då är ju juridiken en spelplan där man måste etablera så att man kan jobba vidare med frågan. Ja, slutligen då ska jag bara säga någonting. Vi har ju också regeringsuppdrag kring själva digitaliseringen och kring välfärdstekniken som vi inte har tagit upp nu. Men när det gäller digitalisering, vi ska kartlägga vad det är för tjänster som finns inom vård och omsorg som är digitaliserade. Och vilka lämpar sig då. Det är ju ett svårt uppdrag. Men jag tänker så här, att det finns ju egentligen idag ingen verksamhetsutveckling utan digitalisering. Det är svårt att tänka sig att vi verksamhetsutvecklar och inte har någon inslag av digitalisering. Och det finns ingen digitalisering utan att man kan strukturera innehållet i vad som ska digitaliseras. Så det som vi gör här hela tiden nu är att försöka få det här att gå ihop med verksamhetsutveckling, digitalisering tillsammans med då kommuner och landsting. Ett oerhört spännande jobb som pågår även på socialtjänstens områden ska jag säga. Så att det är vårt bidrag nu. Vi jobbar på fullt. Tack, vi får höra mera sen. Under. Ja, och då välkomnar vi Hans Karlsson, avdelningschef på SKL, för avdelningen för vård och omsorg. Och SKLs löften var att leverera en handlingsplan för e-hälsovisionens genomförande, skapa förutsättningar för samverkan och samordning som ska drivas gemensamt, något som man då kallade Arena 2.0.
och ska ta kliv mot digitala verktyg, börja skapa infrastruktur från nationell nivå och ut i landsting och kommuner. Och den här Arena 2.0 för samverkan ska etableras. Varsågod. Tack så mycket. Det här är ju ett fantastiskt hus som spelar an på min värmländska bakgrund. Men det här rummet har en speciell betydelse för mig. För det var här jag fick den tydliga signalen om att gå hem tillbaka till Värmland och etablera det som kallas Nordic Medtest. Nordic Medtest arbetar med informationssäkerhet, med IT-säkerhet. En del en grundläggande för att veta att de tjänster det som finns i vardagen faktiskt är testat. Som värmlänning vet jag att man löver och löver. Och dessbättre är det så att den som lovade sist här, det var norrbottning. Patrik Sundström som hälsar så gott. Så att vi får nu egentligen försöka redovisa vad vi har gjort. Och det är dessbättre väldigt trivsamt att kunna göra det. Den här första frågan då om handlingsplanens genomförande. Och då ska man vara ärlig och säga att det kan inte SKL som medlemsorganisation ta åt sig hela äran. Definitivt inte, utan det har skett i samverkan med företrädare för samtliga myndigheter, för departement som finns för det här bordet och ännu fler. Det är nämligen så att den här handlingsplanen som jag vet att Henrik också nämnde, ja, den är också påfylld med praktiskt arbete. Här pågår arbete inom områden som är teknisk och semantisk interoperabilitet, som handlar om gemensam begreppsanvändning, det som handlar om regelverk och lagstiftning för att se till att vi kan använda de här tjänsterna på ett smartare sätt. Och nu också hur vi ska följa upp framgången i Vision för e-hälsa. Så här kan vi säga att med gemensamma krafter har vi gått från ett utkast till en idé om hur vi skulle samverka mellan sjukvårdshuvudmännen, kommunerna, landstingen och staten. Och nu finns det i ett praktiskt jobb. Sen är det, som flera har sagt, en bit kvar till det här, hur händer det här i vardagen? Men det vill jag gärna komma tillbaka till. Sen den andra frågan då, att skapa en gemensam infrastruktur från nationell nivå. Och då är det dessbättre så att nu har SKL införlivat Inera som ett del av vår familj tillsammans med Kommentus som jobbar med upphandling. Och Inera är ju den, ska jag säga, funktionen hos oss som tydligt arbetar med det som är arkitekturfrågan. Alltså referensarkitektur. Hur ska information kunna utbytas? Hur ska man när man använder tjänster eller köper tjänster i en kommun, landsting, förhålla sig så att man vet att informationen är återanvändbar? Alltså också att den också är säker. Så här har vi med genom ett uppköp men också med, genom ett samarbete. Och då är det väldigt formaliserat så numera att SKL möter Inera. Ineras vd möter vår chef för digitaliseringsavdelningen och chefen för Kommentus för att se på vilket sätt ska de här olika tre aktörerna kunna bidra till att det faktiskt går att använda saker ute i landsting och kommuner. Vi kan väl vara ganska säkra på att det saker finns och ska användas redan. Sen är det så att 2014 så vår avdelning för ekonomi och styrning gjorde en sorts framtidsspaning och sa att om en stund så kommer nog en del av vården ske i en sån här smartphone. Och då var det så, ja, spännande. Och idag vet vi att en del av de vårdmöten som i allmänheten har kontakt med vården och sker på det sättet. Vi kan diskutera kvalitet och så, men det är ett faktum att det här finns. Det kanske inte vi var förutsättningsskapare, men det är så att en omvärld rör sig hela tiden. Den tredje då, arenan. Ja, det är faktiskt så att den här samverkansstrukturen, styr- och samverkansstrukturen som finns, det är en jättebra arena för att lösa ut frågor. Den fokuserar på några områden nu, men det är också ett tillfälle där våra politiska högsta företrädare möter statsråden. Det är en arena där vi med personer med ansvar i olika nivåer kan träffas och lösa ut frågor och också konstatera om det är frågor som inte har någon hemvist eller, vilket händer, en fråga som har hemvist på väldigt många ställen och där det sker ett dubbelarbete. Så arenorna är etablerade och jag vill också peka på samma arena, SKL, Kommentus och Inera som en sån förutsättning för att komma framåt. Så utan att darra på rösten kan jag nog säga att de här tre löftena är uppfylla så här långt. Jag kan tycka att arbetet med att skapa infrastrukturen fortfarande har mycket kvar att göra. Det är nämligen så att det här är ett kontinuerligt arbete. När jag för många år sedan jobbade med införa digitalisering inom radiologin, då kunde vi använda kunskap, standarder, förutsättningar som den grafiska industrin hade tagit hand om tidigare. Det var att använda sånt som fanns. Det gick förhållandevis enkelt. Det är inte lika enkelt på andra områden. Jag kommer gärna tillbaka till vad som gjorts under 2017 senare. Mm. Tack ska du ha. Tack. Nu kommer vi in till den andra delen. Vi ska försöka fråga och ta reda på vad de största utmaningarna är inom e-hälsa enligt din organisation. Och då har jag några frågor till Henrik Moberg. För att förenkla den här utvecklingen av vården med digitalt stöd,
Hur ska ni anpassa lagar och regler till verkligheten? Jag ser gärna att du kommenterar det här med ombudsfunktionen i journalen via nätet som då förkastades i Högsta förvaltningsdomstolen. Hur kan ni göra lagstiftningen mer modern och anpassningsbar? Ja. Man blir svettig när du ställer sådana frågor, speciellt som opolitisk tjänsteman. Men jag ska göra mitt bästa för att beskriva processen. Om vi tar ombudsfunktionen och det domslut som kom nu, så kan vi konstatera att ordningen vi har i Sverige är så att staten i form av riksdag och regering stiftar lagar. Sen har vi ju våra myndigheter och domstolar som fattar beslut och tolkar utifrån olika saker som har kommit de här myndigheterna och domstolarna till kännedom. Så jag kan ju inte liksom gå in på enskilda domstolsbeslut eller processer. Men det jag kan säga är att just det här som du nämner, ombudsfunktionen, och sen också som vi kanske kommer in på det som Jean-Luc nämnde, det här med hälsa för mig. Där finns det också från Datainspektionen, och det är en pågående process. Det är ju givetvis sånt som vi bevakar, och speciellt då eftersom regelverk och lagar är ett av de tre områden vi pekat ut i vår handlingsplan. Så jag kan inte uttala om de enskilda besluten eller de enskilda domstolarnas agerande och så. Men det jag kan säga är att när det gäller frågan i stort så har vi nu, och det som också Hans nämnde, ett väldigt bra samarbete mellan de organisationer som sitter med i handlingsplanen för att just diskutera regelverksfrågor. Och jag ska inte liksom säga för mycket, men av erfarenhet så vet jag att mycket frågor kring regelverken är sånt som man kanske inte känner till att man, hur man får hantera informationen ute på golvet helt enkelt. Så vissa frågor är kanske inte regelverksfrågor eller lagfrågor, utan det kan handla om tillämpning och hur man ska göra för att säkerställa att man får använda informationen. Så det är liksom en aspekt vi tittar på tillsammans inom det här regelverksarbetet i handlingsplanen. Sen finns det ju vissa delar där det faktiskt blir lite skarpare, där vi som regering tillsammans med huvudmännen får titta på vad kan vi behöva göra inom lagstiftningsspåret för att justera de problem vi ser. Och då till exempel då, för att återgå till nationella läkemedelslistan, säger att många av de frågor som har funnits där har vi kunnat lösa ut i och med den. Nu finns det mycket frågor kring patientdatalagen till exempel, kopplat till den nya dataskyddsförordningen. Där kommer vi också nog ha ett arbete med att justera den tillämpning som sker utifrån en ny lagstiftning. Så att det pågår hela tiden en utveckling där vi försöker hänga med, men lagstiftningen ska ju bara göra sånt som är absolut nödvändigt. Vi har ett samarbete där vi försöker diskutera med huvudmännen och se liksom vad är viktigast för att man verkligen ska få det så enkelt som möjligt för dem ute på golvet, och för att patienter också ska få tillgång till den informationen. Så att vi har processer på gång och vi tittar på frågorna, men just nu idag så kan jag inte säga exakt när vi får lösning på ombudsfunktionen, utan den ligger på vårt bord. Ja. Okej, tack. Mm. Då har jag några frågor till Eva Erlander på Läkemedelsverket, och det handlar i första hand om granskning av appar. Hur jobbar ni med det? Vilka lärdomar kan man dra av ärendet med den nu IVO-anmälda P-appen? Finns någon statistik som kan redovisas över godkända appar relativt till totala antalet ansökningar? Och finns det planer på att införa någon webbplats där man kan anmäla appar för granskning på ett liknande sätt som man har i England? Ja, det var många frågor på en gång, så jag försöker sortera ut dem en för en här. Hur jobbar vi med granskning av appar? Yeah. Och som ni vet finns det ett väldigt stort antal appar. Och det är klart att vi inte kan granska alla de apparna. Det finns också ett regelverk som klassificerar appar. Och om en app påverkar diagnostik och behandling, då ska den CE-märkas. Det är medicinteknik klass 1. Och det här sker ju inom ett speciellt system där man, ja, tillverkare granskar varandra egentligen, och så kallade notified bodies. Men det här kommer också att styras upp i och med att det införs ett nytt regelverk. Så en del i det här regelverket runt just medicinteknik kan ibland upplevas som lite luddigt. Och det här kommer att förtydligas. Mycket av det kommer att förtydligas i den nya förordningen som införs 25 maj 2018. Och i och med att den förordningen införs så kommer man även att... den innebär bland annat en ökad transparens. Och den här ökade transparensen är att det kommer att tillgängliggöras information om
sådana här granskade och godkända appar till exempel. Så det adresserar delvis den här frågan om kan vi sätta en lista med vad är godkänt och vad är inte godkänt. Så där kommer det att finnas en viss tillfredsställd del av det behovet då, i med den nya förordningen. Så efter maj så kan man titta mer på det. Och sen ska vi se P-appen. Ja, tyvärr kan jag inte kommentera den så mycket därför att det är ett ärende som pågår. Så vi får vänta lite där, men jag är helt övertygad om att det finns lärdomar att dra av det ärendet som så ofta. Statistik över godkända. Statistik över godkända appar. Ja, jag vet inte vilken typ. Det var väl delvis det som det är delvis det som adresseras i den nya förordningen när det kommer att då finnas information om godkända appar som allmänheten kan gå in och titta på. Sen är det ju många frågor runt vad innebär egentligen att tillsyna en app? Vad är det man tar ansvar för då? Och egentligen så är det ju olika aspekter av det här. En patientsäkerhetsaspekt, alltså fungerar den här appen så som den säger att den ska fungera? Sen finns det ju då en effektivitets- och aspekt också som ibland blir säkerhet. Men, ja. Och det här just, är appen effektiv? Det är ju ingenting som någon egentligen studerar och framför, utan det är ju någonting som saknas lite grann. Och det är ju delvis det som den här NHS-webbsajten adresserar. När man då tittar på effektivitet och kanske också ibland hälsoekonomiska aspekter av appar. Så det här är ju ett område som saknas idag i Sverige. Så det är ju någonting att fundera över vidare, tycker jag. Tack så mycket. Och Jean-Luc, du var inne förut på det här med standardiseringen. Hur ska ni, du blev lite cliffhanger där, tyckte jag. Ja. Du får gärna fortsätta där. Ja, Sen undrar jag också lite grann i samband med det. Är det fokus på nya standards eller är det fokus på tillämpning av befintliga i ert arbete? Ja, alltså det är väldigt mycket fokus på det senare. Det har ju sagts tidigare också. Standarder finns det ju väldigt många och väldigt många bra. Så att vi behöver liksom inte sitta här och hitta på nya standarder, utan det är liksom enas om utifrån olika perspektiv, olika sammanhang, vad ska vi liksom gemensamt gå in på. Så att den modell vi lägger fram ett förslag kring handlar om tillämpning av standarder och tekniska specifikationer och samla de aktörer som är berörda runt det. Och statens roll blir då att möjliggöra den här samlingen och föra dem samman och stödja den processen. Inte gå in och peka och säga att staten bestämmer att det är HL7 eller så här, utan det är enligt vårt sätt att se inte rätt väg framåt. Men däremot, den här nationella strukturen finns inte idag och den behöver etableras. Så vi hoppas att vi får en app på det och kan driva det vidare. Och det kommer innebära, den modellen innebär väldigt högt engagemang av alla er som på något sätt sitter nära behoven och förstår vad man ska göra. Får man inte till det, då går det inte. Hur ska godkännandestämplingen gå till? Ja, alltså det blir nog ingen, själva den nationella strukturen kommer nog inte att på enskild standardnivå ge sådana stämplar. Okej. Okay. Vi kan, när det här förslaget kommer och vi får se hur det landar, då jag tänker det kommer bli en fortsättning på det. Erika som är vår superexpert finns här idag. Tveka inte att peppra henne i pauserna med frågor. Okej, då var vi inne på struktur och då finns det ju något som heter nationell informationsstruktur, förkortat NI. Och då skulle jag vilja få lite, vi pratar konkreta tillämpningar. Kan ni berätta om några konkreta tillämpningar av NI som kommer att realisera den här visionen och som ni vet om finns i pipeline? Jag ska försöka, jag är verkligen inte någon expert på henne. Jag tittar på Lottie här nu så får ni attackera henne i pausen om hon får säga till om jag är fel här. Men vi har ju, NI är ju en referensmodell. Det är det första man ska säga. Så att när man ska prata om NI och de här tillämpningarna så pratar vi oftast om informationsspecifikationer. Alltså tillämpningarna. Och där har vi ett antal olika arbeten som vi har jobbat vidare
med. Dels gäller det som jag nämnde lite kort tror jag när jag stod i talarstolen. Det handlar ju om i våra riktlinjer, när vi jobbar med frågor, att få in de här specifikationerna i konkreta kunskapsstöd. Och då har vi ett antal arbeten där det finns en mer generisk process. Och vi nämnde, jag tror det var någon annan som nämnde det här med, om det var Mona, om uppmärksamhetsinformation till exempel, som vi har jobbat med i ett regeringsuppdrag som ska löpa över i en process. Och andra informationsspecifikationer har vi med, till exempel våra riktlinjer för levnadsvanor som jag också nämnde. Sen har vi ju, är vi ju en del av den nationella läkemedelslistan och har också fått det regeringsuppdraget. Så det handlar om att jobba med att ta fram termer och begrepp som strukturerar, som ska löpa genom den här processen. Vi har flera uppdrag som rör det, process-ID och den typen av frågor. Så det blir spännande. Det kommer ju in i de här stora strukturerade processerna genom det. Sen så kommer vi, jag tycker det är jättespännande, förslaget som ligger i genomförandeplanen som handlar om att etablera nationell stödfunktion för strukturerad vårdinformation. Det kanske Hans kommer säga någonting mer om. Där är ju de frågorna väldigt viktiga, att vi finns med på Socialstyrelsen som en aktör för att säkerställa hur kan det realiseras i det konkreta arbetet som vi går in i nu. Det tycker jag också är viktigt. Vi jobbar också med de här frågorna när det rör socialtjänstsidan. Det kanske inte är många som är jätteinvolverade i de frågorna här idag, men lika viktigt. Det är många områden där vi berör, hälso- och sjukvården och socialtjänsten berör varandra, bland annat på äldreområdet. Så där jobbar vi också med NI när det gäller någonting som kallas IBIC, individens behov i centrum, som vänder sig i huvudsak till dokumentation kring äldre och personer med funktionsnedsättningar. Hur kan man omsätta och följa upp standardiserat i det arbetet? Och där möter man till exempel den kommunala hälso- och sjukvården, de här typen av frågorna. Det är en lång lista. Och slutligen så jobbar vi med användarstöd, olika kliniska användarstöd när det gäller SNOM och CT. Där vi har jobbat vidare med patologi och även med labb. Och där är det ju så att det sker på förfrågan från klinikerna ett samarbete, som det ser ut just nu. Men vi har sett ett väldigt starkt ökat efterfrågan att komma ut, att utbilda och ge stöd för NI, både externt och internt i myndigheternas arbete. Det är vi väldigt glada för. Och det du tog upp, det här med vårdens övergångar, det är ju inte direkt, men det är ju socialtjänstlagen kontra hälso- och sjukvårdslagen. Precis. Och överföringar för samma individer är ju en av de knäckfaktorer som just patientsäkerheten kör fast på. Så det kanske vi får höra mer om sen. Precis. Då var det ett par frågor till Hans Karlsson. Och det handlar om de e-tjänster som tas fram i NERA. Hur kontrolleras kvaliteten på det? Och hur, inte minst, hur säkras fortsatt utveckling och förvaltning av det som man då säger implementerade tjänster så att de fullt ut kan bli till nytta i vården? I vården så upplever man ofta att de här tjänsterna kommer, men tyvärr så är det här lilla sista som ska göra dem användbara så att det funkar i praktiken. Det finns inte där, men då är det implementerat och levererat och väldigt svårt att komma vidare och göra en anpassning. Kan du kommentera det? Ja, mycket gärna. Jag tror att man kan nog konstatera att det finns ett behov, förutom det här så att säga, formella CE-märkning, den typen av formella strukturer, ytterligare behov av kallar det för validering av tjänster som införs, oavsett om det är NERA eller andra aktörer. Och jag tänker att det är några sådana här huvudpunkter. Det är faktiskt användbarhet, det du är lite grann inne på nu här. Och det jag nämnde, Nordic Medtest tidigare, har hanterat det som handlar om IT-säkerhet och informationssäkerhet, men kanske än så länge inte har börjat jobba med det som är användbarheten. Alltså tjänster måste användas, fungera i vardagen, i mötet mellan professionerna och den som behöver insatsen av vårdens medarbetare. Så att det är fortfarande kvar att göra. Det andra handlar om att faktiskt vi ska ha en medicinsk kvalitetssäkring, att det här som de tjänster som erbjuds är i enlighet med det vi anser vara best practice eller finns evidens för. Och då tänker jag att det kunskapsstyrningssystem som nu sjukvårdshuvudmän har enats om att göra kommer att vara basen för de rekommendationer som olika tjänster ger till patienter. Så det är en koppling. Det tycker jag är ett jobb som är kvar att göra också. Vi pratar om informationssäkerhet, integritetsskyddet. Här har vi ju en balansgång som vi har varit inne på mellan att informationen måste finnas tillgänglig och det berättigade kravet på att min information inte ska spridas för världen. Jag kan ju bara säga att Google ligger ju verkligen i framkant och bara väntar på att kunna göra molntjänster och det mesta som vi pratar om idag.
Och det behöver vi vara ganska offensiva. Det andra som jag tror man måste vara noga med är att en tjänst i neras eller andras måste vara följsam till den typen av nationell gemensam infrastruktur. Att det är i enlighet med NI till exempel. Att vi faktiskt är så trygga med det att det här måste användas. Det finns många andra standarder som man också ska vara följsam till. Va? Och det här är, vi vet att det som Minera tar fram är det, men vi vet att vi kanske inte är tydliga med att skapa förutsättning för andra aktörer att veta hur man ska förhålla sig. Vi kan prata om hälso- och ekonomiska effekter. Det är ju satsningar, det kostar pengar. Skulle de här pengarna göra bättre nytta någon annanstans, med eller utan teknikstöd? Det är också en fråga som man måste ställa sig som finansiär. När vi pratar om användbarhet så är vi oftast i det här kanske i sammanhanget fokuserade på det som är vårdens medarbetare. Men vi måste också vara medvetna om att flera av tjänsterna är sådana att patienter, brukare, närstående själva ska använda tjänsterna. Hur är det att de tjänster som finansieras idag, hur är de anpassade så jag kan använda dem om jag har någon form av funktionsnedsättning till exempel. Så det är mycket jobb kvar att göra måste jag säga. Men nu tycker jag att ändå förutsättningarna finns för att, jag tror att Jean-Luc var inne på det här, att det är inte så att myndigheten kan peka med hela handen, men myndigheten kan skapa arenan för olika kunskaper som kan landa i att ja, men det här borde vi göra tillsammans, den här standarden borde vi ha, det här kodverket borde vi använda inom patologi eller labbmedicin, och sen hitta formerna för att förvalta och utveckla det. Tack så mycket. Ja. Då tänkte vi att vi skulle få släppa in publiken, så är det någon som känner för att ställa en fråga till panelen så kommer jag. Eller Läkemedelsverket. Jag undrar hur det kommer sig att det är totalt okunniga om elementa inom till exempel vitamin D. Det finns idag, vitamin D är fettlösligt. Det finns idag ingen information på någon, jag har gått igenom detta på apotekerna. Det finns ingen information av någon apotek såld vitamin D som talar om att det är, man behöver ha fett för att det ska lösa sig. Tabletterna man säljer idag, de går in i munnen, ut i rumpan och totalt verkningslösa. Det är den ena aspekten. Den andra aspekten är, hur kan ni säga att ni har några kunskaper om till exempel den medicin som idag går ut och anses behandla statiner? Statiner är ett gift. Det är fullt med bevis för detta. Och det finns inte ett ord om detta i era arbeten. Ja, är det en fråga som du känner att du kan svara på? Informationen, kommer informationen att kunna digitaliseras så att den här informationen kommer till alla? Ja, precis. Det här var ju väldigt specifika frågor om just vitamin D och statiner. Och jag kan inte utreda hela den frågan här och nu. Men jag vet till exempel, det publicerades nyligen en artikel om vitamin D på Läkemedelsverkets hemsida. För det är onekligen så att vitamin D används av många i tro att det har olika effekter. Det är dock ett kosttillskott, ska jag säga. Så det faller under livsmedel. Men, och sen statiner. Men jag tänker så här, att för att vi ska få information lättillgängligt om läkemedel så vill vi ju bidra till en ökad digitalisering. Och det är ju det vi pratar om väldigt mycket här idag. Hur kan vi standardisera och strukturera informationen så att vi kan föra ut den i mötet med patienten till hälso- och sjukvårdspersonal och till allmänhet. Så. Fler frågor? Vi har en här borta. Ja, en självklar fråga är ju professionens medverkan, och några av er har sagt att det ska finnas, men ibland undrar vi hur, för vi vet ju att det är som myndigheten som samordningskansliet har då tre arbetsgrupper, men då har vi också noterat att det finns ju inga ledamöter från professionen eller professionsorganisationerna, däremot olika myndigheter, och det är ju bra, men hur säkerställer ni att vi kommer med på olika sätt, inte bara läkarprofessionen utan andra professioner? Så det är en fråga till hela panelen. Jag kan börja. Om man tittar historiskt så nämndes ju inledningsvis att vi haft lite olika strategier på e-hälsområdet. Och Riksrevisionen riktade rätt skarp kritik mot regeringen 2011, tror jag det var. För man tyckte att de visioner och strategier man haft tidigare varit för breda. De tog liksom med allting. Och om alla ska vara med överallt hela tiden så blir det ingen styrfart.
Vi tog åt oss den kritiken från regeringens sida och tillsammans med SKL satte oss ner och funderade på vad behöver vi göra, så att säga, huvudparterna för att verkligen ska få framfart när det gäller den här IT-utvecklingen. Och landade i att arbetet på vår sida handlar mycket om att samverka, för det var det som vi fått kritik för, det var som kritiken var i sektorn i stort också, kan man säga. Så det är egentligen det vi har fokuserat på nu, men sen så nästa steg är ju lite det du pekar på, Göran, att nu gäller det att få in de andra aspekterna också, förutom professionerna brett så handlar det ju också om näringslivet eller innovatörerna, det handlar om forskning och så vidare. Så att jag ser lite som att ett sätt att nu rulla ut det här i nästa steg, det är att plocka in fler aspekter också samtidigt som vi håller i vår samverkan. För att är vi för breda och alla ska vara med som sagt överallt hela tiden, så finns det ju risk att det blir lite för utsmetat. Men vi har lite olika diskussioner nu. Vi har ett så kallat nationellt råd inom ramen för handlingsplanen där vi försöker ta in olika aspekter från andra aktörer än parterna. Vi har de här olika arbetsgrupperna som i sig också kan adjungera eller koppla på professionen till exempel. Alltså våra tre arbetsgrupper om standarder, semantik och regelverk. Så det finns möjligheter, men vi tittar över hur vi kan bli lite skarpare nu när vi ändå får till den här samverkan. Sen vet jag inte om Hans vill lägga till någonting också kring det här. Vi kan väl skicka vidare så säger vi alla någonting, eller hur? Låt den vandra. Precis. Ja, hur vi jobbar med professionssamverkan, det är ju egentligen i alla uppdrag vi genomför så har vi alltid professionssamverkan. Sen har vi ett vetenskapligt råd på Läkemedelsverket. Där finns professionerna representerade. Så det är väl så vi jobbar egentligen, att stämma av och kalibrera i olika uppdrag och frågor. Vidare till E-hälsomyndigheten. Ja, det här är en nyckelfråga för oss och vi har mycket kvar att göra, kan jag säga. Vi har ju kommit från att vara en väldigt mycket en IT-leverantör och klivit in i en roll som samverkare. Så att det är liksom en läroresa som pågår för oss. Sen har vi fortfarande kvar vår bas. Läkemedelslistan är liksom våran grej. Och där har vi på att bygga nu, bland annat med SKL och alla berörda och väldigt mycket professionerna. Hela den strukturen för att inte bara få den här på plats utan sen också använda och lära av den så att den blir bättre. Och hur den ska se ut, det är ju väldigt mycket professionen och patienten och andra, deras behov som ska styra det. Det kan ju inte vi komma på. Så att det är en nyckelfråga. Jag tänker att Socialstyrelsen har ju med professionen väldigt mycket. Allt det här utgår ifrån kunskap och de underlag vi tar fram kring kunskap, och där finns ju professionen med i alla de delarna. Sen ska den dokumenteras och sen ska den följas upp, och där har vi ju hela det här med kvalitetsregistren, hälsodataregistren som också är kvalitetsregistren är ju också professionsdrivna. Vad är det som ska dokumenteras? På vilket sätt ska vi följa upp den här kunskapen och hur ska vi återkoppla den? Både i beslutsstöd men också i olika typer av indikatorer och uppföljningar. Så hela den snurran är ju professionsdriven på så sätt att man både finns med i kunskapen och i dokumentationen och i uppföljningen, det vill jag säga. Så att ja, det är en jättebra fråga, och jag tycker det under senare år vi har blivit bättre. Det finns fortfarande kvar saker att göra, men professionen finns ju med på fler nivåer, tycker jag, i vårt arbete på myndigheten, både när det gäller att ge stöd för prioriteringar mer strukturerat. Vad ska vi göra? Vad ska vi ta fram? Hur ska det underlaget se ut? Jag nämnde tidigare den här digital verksamhetsutveckling i vården. Den utgår ju från de behov som professionen har berättat för oss via olika workshop. Man ser vad ska den innehålla för information? Vilka frågor när det gäller juridiska frågeställningar är de svåraste, de utmanande som man behöver ha stöd för på ett förenklat sätt? Den ska ju också sen anpassat så att den kan användas. Hur blir outputen? Även där behöver ju professionen vara med och är med. Så jag tycker både när det gäller själva kunskapsutvecklingen, när det gäller framtagning av bästa tillgängliga kunskap, evidens, men också hur ska själva behovet se ut? Hur ska outputen se ut? Och sen har vi ju också vårat e-hälsoråd. Vi träffades förra veckan, tittade på Mattias nu som var där. Och jag såg någon mer som var där. Där kan vi också diskutera de här strategiska frågorna, prioriteringar. Och kan säkert förbättra det arbetet ytterligare. Så att jag tycker det finns möjlighet att vara med på många olika nivåer. Från prioriteringsstöd, behovsanpassning till att säkerställa att det är rätt kunskap och frågor som finns med. Många
många kunskapsfrågor finns det ju inte ett vetenskapligt stöd för, utan då är det bästa möjliga kunskap utom professionernas erfarenheter som vi måste utgå ifrån. Och pratar vi de här fackspråkliga urvalen på NI så utgår det ju från en samverkan helt med professionen i de här områdena. Det var en lång utläggning. En jätteviktig fråga. Jag tänker att det måste ske på olika nivåer. Jag delar Henrik Mobergs bild här av att det var dags för staten och SKL, det vill säga våra medlemmar, att lite grann knyta oss vid masten här och säga nej, nu måste vi ta ansvar för det här. Det är trots allt det som är den gemensamma finansieringen som kommuner och landsting har. Det är staten som sätter ramarna för mycket av det vi gör. Vi måste inte så att det faktiskt händer någonting. Det betyder inte att vi inte ska ta hjälp av alla andra goda krafter. Formaliseringen är i det här fallet nationella rådet, och då är vi kanske i så här traditionell svensk struktur, det vill säga då möter vi organisationerna. Men i det reella arbetet, om vi nu tar stödfunktionen för strukturerad vårddokumentation, ja, det kan inte göras av andra realiteten än människor som vet hur vardagen ser ut. Det är personer som av kött och blod är och drivs i den miljön. Vi har ju gott stöd av medarbetare till exempel i Örebro här, Örebro läns landsting, som eller region Örebro län, som gör en del av insatserna. Jag tänker att vi behöver utveckla detta. Från det att vi knöt oss vid masten nu, så behöver vi nog hitta det mer finmaskiga nätet där både företrädare för professionerna men också patienter, brukare, närstående finns med och påverkar. För att vi har en slutanvändare som faktiskt är någon som behöver en insats från ett möte med en profession. Så att det finns fler dimensioner i det här, och vi måste ibland tänka bort det organisatoriska och tänka mer på det individuella. Tjänstedesign som metod att ta fram lösning, det är ju att möta människor som kan bidra med egen erfarenhet, egen kunskap av vad som vore bättre för mig. Och det kan vara såväl professioner som andra. Jag ser att det finns lite fler frågor i publiken. Vi har en här först. Håkan Nordgren, skärgårdsläkare. Alltså det du säger, Hans, är ju jätteklokt, men jag ser ju fortfarande att även SKL har ju rätt måttligt med liksom kliniskt aktiva läkare med, så att säga, förvisso råd, men vi hade ett råd när Pascal utvecklade, så det var ju en fullständig katastrof när man släppte den till de som skulle använda det. Det får ju liksom inte ske igen, utan jag skulle säga då in med läkare som har halva benet kvar i kliniken att jobba med de här frågorna, annars kommer det inte bli bra. Jag kan väl dela din åsikt, och det gäller fler professioner då. Det faktiska sätt vi gör på min avdelning är att medarbetare som finns ute i kommuner och landsting, de lånar vi in, som det heter. De är kvar i sin vardag och finns hos oss både för att hjälpa oss att förstå bättre hur det fungerar och kanske få en kunskap om den nivå vi sysslar med. Så att det här är ett aktivt sätt att skapa oss den närkontakten. Men det finns mer kvar att göra, det är helt övertygad om det. Sen är det, du tog Pascal-exemplet, och jag vill ändå lyfta det, för att det var, då vi var några stycken som frågade, är det här testat nu? Är det verkligen testat? Ja, det var testat. Men det var det inte, det var testat på ett ställe. Hade man använt strukturerad testning enligt det som är Nordic Medtest, jag kommer tillbaka till det, då hade det aldrig hänt. Men vi behöver lägga till användbarhetstestningen också. En fråga härifrån. Hej, Anna Rosander heter jag. Jag är urolog och så är jag doktorand inom tillämpad IT. Du får fråga, när du pratar om det här med nya system, det låter på framförallt dig från SKL som att alla ska komma från SKL. Vad skönt att du skakar på huvudet, för i verkligheten, om man jämför med bollavet och så kommer ju system från andra håll. Och jag skulle önska att ni gav möjligheter för vem som helst att bidra med ett system, och då kan man testa det, och var det inte bra så åker det ut. Jag svarar jättegärna på det. Därför att det är precis som du beskriver. Det uppdrag som jag uppfattar både politiskt och på annat sätt som SKL i Nera har nu, tillsammans förstås med myndigheterna i samhället, det är att skapa förutsättningar för de som vill bidra. Det vill säga, jag brukar säga så att om man i Sverige ska använda någonting med hushållsström, då vet man att det är 230 volt, det är 50 hertz och det är 2 piggar i väggen. Nu är det lite mer kanske komplicerat det som vi pratar om nu, men det är den förutsättning man behöver ha. Okej, ska ni vara med och leverera en tjänst här, då är de här ramarna, det här behöver ni göra, och sen behöver det vara fritt. Det fanns en tid då vi trodde att det skulle vara ett system i Sverige, och dessbättre är vi ju inte där, va? För då hade vi gått i någon sorts, tror jag, monopolitisk död framåt. Va? Vi behöver vara ganska öppna, men tydliga med ramarna. Systemhållaransvaret kan vi ha, men vi kan inte vara, och system som sjukvårdssystem då, det vill säga, ska ni, det är okej med
Kry, men då måste informationen som patienten lämnar vara återanvändbar i mötet när den kommer i det fysiska mötet också, som ett exempel på en kravställning. Så nej, vare sig i nera SKL eller någon annan ska vara så att säga enbart leverantör eller enda leverantör. Det vore hemskt om det vore så. Det känns väl skönt att veta. Vi har en fråga här. Jag tog ett exempel på vad som var viktigt. Okej. Mats Nilsson Östersund jobbade med telemedicin på 90-talet fram till början på 2000-talet. Och många av de frågeställningar nu angående sekretess, sparande av information och samarbete med systemen, de ställdes redan 95-97. Så utvecklingen går tyvärr lite långsamt. Men min konkreta frågeställning nu är om alla de här fina systemen som ni pratar om här framme, om de genomförs, hur kommer de fungera med alla de olika journalsystemen som olika landsting i Sverige behagar ägna sig åt? Vem tar ansvar för att de system ni kommer fram till verkligen går att genomföra i de olika landstingen i Sverige och att de kan samarbeta? Vem vill ha den frågan? Är det SKL blir grillad här? Nej, det går till regeringen. Nej, om vi börjar på den, liksom, på den lokala regionala nivån kommer jag inte uttala mig utifrån att jag sitter som tjänsteman på nationell nivå. Men ambitionen lite för att bygga vidare på det Hans säger, det vi vill göra gemensamt från statens sida tillsammans med Umeå är att bygga den här grundstrukturen, grundplåten. Så att använder vi samma begrepp, har vi datorer som kan prata med varandra, har vi en sån lagstiftning som kan balansera det här med integritet kontra patientsäkerhet. Det ska finnas information när du träffar din läkare. Kan vi få till det där bra så kan man bygga många olika system ovanpå. Man kan innovera, man kan dela information. Så det är ju det som har varit ambitionen med det här. Det vill säga att man ska inte bygga, staten ska inte bygga stora IT-system och de här stora upphandlingarna. Det är någonting som huvudmännen själva får bestämma. Men sen så kommer ju till sin fråga, nu kan jag lämna över micken när det blir jobbigt här till Hans. För sen så kommer ju till sin fråga för huvudmännen sen hur man implementerar och jobbar med det här. Men ambitionen är att hitta den här grundstrukturen tillsammans och sen låta aktörer arbeta så att säga ovanpå. Ragnar Levi, medicinsk informationschef och ledamot i etikdelegationen på SLS. Jag är nyfiken på hur ni i panelen ser på hur e-hälsoinitiativ jackar in i prioriteringsplattformen och hur väl de stämmer med den, att sjukast går först så att säga, att de som är störst behov går först. För att det blir väldigt lätt teknikstyrning och entreprenörer och bollhav, och jag vill höra lite hur ni ser på det. Du pekar ju på en om inte punkt, så en viktig punkt. Därför att, och det är lite grann det jag sa om en hälsoekonomiska behov. Att titta på, är det här bästa användning av resurser? Och min avdelning hade igår en hel dag kring kompetensförsörjning. Och då konstaterar vi att om vi ska klara den utmaning vi har framför oss, den demografiska utmaning vi har framför oss, att allt färre människor i åldrarna 20-64, alltså de som ofta kan jobba i välfärdssystemen och är oftast skattebetalare, ska ge insatser till både yngre och äldre personer, så kommer vi att behöva använda tekniklösningar som vi idag inte har vet om och kanske inte ens förstår att de kommer att komma. Vi kommer att behöva använda teknik, och det gäller inte kanske enbart det som är då förhållandevis friska människor som har någon enstaka åkomma som man behöver hjälp med, utan det handlar om att använda digitaliseringen för personer med ett sammansatt vårdbehov, med kroniska sjukdomar, med personer med nedsatt autonomi etc. Va? Och då är det snarast behovet vi ska lösa. Vi ska inte, tycker jag, springa på roliga nya bollar och tekniklösningar, utan faktiskt finns det ett behov. Och det var väldigt talande. Vi hade en medarbetare från Robotdalen som rätt frustrerat berättade om alla bra lösningar som fanns som ingen ville ha. Och i nästa session hade vi en mycket bra kontakt med Storumans hälsocentral där de har ett behov. Stora avstånd, befolkning 12 000 personer utspridda på en yta motsvarande Blekinge, Skåne och Halland, halva Halland. Och svårt att hitta medarbetare. Ja, men de har ett behov, de måste göra det. Och hur löser de det? Jo, med en teknik.
Så vi måste nog vända på kuttingen och säga vad det är för behov vi har. Hur ska vi möta det med en ny lösning? Sen kommer det naturliga vara så att det uppstår lösningar därför att någon har en idé och så vill den testa det mot ett behov. Och det är väl här som huvudmännen har en huvudbryn att se vad kan offentligt finansieras? Vad ska kunna gå före? Men jag tror vi måste vända utvecklingen om möjligt och förstå att digitalisering som vi kallar det idag, det kommer att vara en förutsättning. Men vi måste möta ett tydligt behov och behoven får vara drivande. Okej, vi har den sista frågan här, tänkte jag. Per Simonsson, klinisk kemist, Siemens Telefines. Ni pratar om planering för den nationella läkemedelslistan. Vi jobbar ju mycket med den nationella labböversikten. Var ligger den i planeringen? Ja, jag kan säga så här. Då är vi tillbaka till standard och terminologi. Det är för att en förutsättning för att kunna använda labbdata är ju att vi använder någon form av, ska vi säga, standard för det. Och då är den NPU-kodningen som flera utav laboratoriet medicinska prover som ska kodas med. Den är, idag förvaltas den av Equalis AB som ägs tillsammans av Läkarsällskapet av Institutet för biomedicinska laboratorievetenskap och SKL. Och det är en av de standarder som finns med i diskussionerna nu kring att använda. Så det har också varit möjligheten att använda labbdata i den nationella patientöversikten. Alltså förutsättningen att det finns en standard. Sen finns det andra parametrar kring andra labbdata som behöver utvecklas som vi inte har än så länge. Nu har vi tyvärr... Okej, tyvärr så måste vi få höra, vi är lite efter tiden. Så nu tänker jag att vi ska få höra, här står det löften eller löfte. Det finns inget krav på antal. Men vi börjar där micken är just nu, vi börjar med SKL. Vad har ni för löften? Vad kommer ni göra under det närmaste året för att föra oss närmare Vision e-hälsa 2025? Ja, jag har varit gift i en förfärlig massa år, dess bättre att någon har stått ut med mig så länge. Och då brukar man prata om att förnya löften. Och jag tror att det är det vi ska göra. Det handlar inte om att titta på några nya grejer nu, utan det är faktiskt att hålla i och hålla ut. Att jobba vidare med teknisk och semantisk interoperabilitet. Att se till att information kan återanvändas både av tekniskt skäl och hur vi uttrycker oss. Det handlar om att jobba med ett regelverk som blir tydligt för alla aktörer som vill in på den här arenan, men också ett regelverk som gör det möjligt att använda information. Och jag tror att de huvudområdena vi har, insatsområdena inom e-hälsa, det är det vi ska lägga vår energi nu. Inte lägga till ytterligare. Jag kan ana att det finns mycket som borde göras, men jag tror att vi ska hålla oss vid det som vi har lovat att göras tillsammans med staten. Då tackar vi för det och kommer säkert att inbjuda någon företrädare från SKL för att följa upp dem ett drygt år eller något sånt. Socialstyrelsen får bara ge. Ni får inte ge varsina löften, utan ni får... Det gör vi inte. Jag tyckte att Hans sa ju det sammanfattningsvis som bra, och det är vi helt överens om. Jag tror att det kommer vara tillräckligt utmanande att realisera det som vi nu har kommit överens om i de här genomförandeplanerna. Hålla i det. Vi ser att förfrågningen om användarstöd och flera olika utredningar parallellt som kommer ställa utmaningar. Så att lyckas realisera det vi har lovat i de här genomförandeplanerna som kommer... Det är det stora målet, och hålla i, och precis som han sa, hålla i och hålla ut det. Ni är välkomna igen och presentera det. Jag tänker också säga det här, det är den här långsiktiga utvecklingen och att vi jobbar behovsstyrt med det vi pratade om tidigare, att vi inte glömmer alla de vi tillför och vilka man jobbar med, och att det verkligen är utifrån de behov som finns. Verkligen långsiktighet och hålla i och hålla ut. Jag tror att det är precis det vi behöver göra. Tack för det. Jag tänkte hålla mig till den tidigare formen och ange tre löften. Elsmyndigheten ska se till att börja snickra på det här bygget när startskottet går. Vi ska bygga en nationell läkemedelslista. Hoppas kunna berätta hur långt vi har kommit. Sen så är löftet att vi ska arbeta för att etablera den här nationella organisationen för förvaltning av standarder som jag nämnde. Det är Elsmyndighetens tydliga mål. Slutligen så tycker vi ska driva den här frågan om det personliga informationsägarskapet som vi har fått via Hälsa för mig, det personliga hälsokontot. Den är så pass viktig av många skäl, inte bara
för statliga aktörer inom hälso- och sjukvård, utan hela, många aktörer inom det liksom hela offentliga uppdraget, det offentliga åtagandet. Så det är det tredje. Rätten till dina egna data? Ja, den absoluta rätten att få inte bara hitta och titta, utan också förvalta och bestämma hur ska den här nyttjas för att gynna min hälsa. Tack. Då får Läkemedelsverket. Ja, och jag satt och tänkte på det. Om vi hade fått betalt för varje gång vi sa standard eller terminologi idag, så hade vi väl varit rika vid det här laget, eller hur? Men det är ju det handlar om, så jag håller med. Håll i och håll ut och jobba vidare, för det tar tid att implementera det här. Så vi kommer att fortsätta bidra till nationell läkemedelslista. En annan del som vi ska göra nästa år, det är att titta på hur vi kan digitalisera och strukturera produktinformationen. Produktinformationen är ju grundplattan i informationen om alla läkemedel, och den här är inte strukturerad idag, vilket leder till att det är svårt att hämta upp den i olika system och visa den i journalsystem. Så där har vi sagt att vi ska göra en förstudie, för det här är ett jättestort jobb, och det är också ett jobb som pågår inom hela europeiska, alltså EMA, de samlade nationella läkemedelsmyndigheterna i Europa. Och sen ska vi också införa på en väldigt då handgriplig nivå, så kommer Zebra att tas i bruk. Zebra är ett system som vi själva har utvecklat för biverkningsrapportering direkt från journalsystemet. Och biverkningsrapportering är ju en viktig del i signalspaningen om säkerhet av gällande läkemedel. Så det ska bli enklare att för alla förskrivare att rapportera om en biverkan som uppstår. Så det kommer att införas i ganska många landsting nästa år. Och sen som jag nämnde, den här nya förordningen om medicinteknik som kommer 25 maj då att implementeras. Den kommer ju också vara en viktig del i det fortsatta arbetet med ökad transparens, ökad säkerhet runt just appanvändning till exempel. Men även journalsystem, receptexpedieringssystem som också är medicinteknik och nationella medicinska informationssystem. Så vi jobbar på med det. Okej, tack. Och sist då, vad ska hända? Vilka löften kan du göra på nationell nivå? Ja, vi har ju ett val i september. Vi kommer få en ny regering. Vi vet inte hur den kommer se ut. Så att jag kan ju givetvis inte från tjänstemannanivå sitta här och utlova vad vi kan göra. Men det enda jag kan lova är att tills valet åtminstone, så tycker jag att den samordning som vi pratat om på nationell nivå, där vi inte ska göra allt, men vi ska göra så mycket som möjligt och det vi kan, den ska vi hålla i. Det ska åtminstone jag jobba för. Och sen så tänker jag att den i liksom de diskussioner vi har för i sådana här sammanhang och den information jag får, den ska jag så gott som möjligt även försöka ge till den nya regeringen och vägleda dem utifrån prioriteringarna de gör. Och det är väldigt tacksamt att som tjänsteman att få komma ut och ändå prata med andra än mina kollegor, just för att få den här informationen och kunna bli en bättre vägledare till politikerna. Så det hoppas jag kunna göra. Mm. Då tackar vi för det, och sen får vi se vem som företräder den nationella nivån nästa gång vi ses. Men ett stort tack till alla våra deltagare, och välkommen åter.